och eftermiddag. World Trade Center i New York brinner. Några minuter innan tre nu i eftermiddag så körde två plan in i de båda skraporna mitt i centrala New York. Det var två motoriga plan som flög in i tornens översta våningar och det tycks ha skett med avsikt. Enligt FBI så var det ett attentat. Det finns ännu inga uppgifter om antalet skadade, men ett stort antal människor arbetar inne i byggnaderna och befaras vara instängda, skadade eller döda. Enligt amerikanska bolaget CNBC så har ett tusental omkommit. Eller skadats, förlåt. Här i studion nu, Bo Inge Andersson, utrikeskommentator. Dessutom Nina Hjelmgren, Afghanistan-kännare. Först, Bo Inge, vad är din kommentar till det här? Den första kommentaren är nog att efter den här olyckan, efter den här katastrofen, så kommer nog världen inte att se likadan ut. Jag tror att den här kommer att få våldsamma konsekvenser om det nu är ett attentat som det verkar. Både när det gäller säkerhetskontroll och när det gäller terrorismbekämpning, när det gäller allt, flygsäkerhet, övervakning av luftrum, också när det gäller säkerhet i sådana här skyskrapor. Jag tror alltså att vi kommer att få mer av en värld som bevakar efter det här. Vad vet vi då? Vem kan ligga bakom det här? Ja, alltså det vet vi ju absolut inte än. Det har ju redan spekulerats om just att terrorism utgående från Afghanistan, från den här eftersökte terroristen Bin Laden. Men där kan kanske Nina koppla på direkt. De senaste dagarna så har talibanerna föreslagit ett utbyte utav de 8 fängslade utländska biståndsarbetare som finns i Kabul i Afghanistan, anklagade för att sprida kristendom. Man har föreslagit att de här 8 ska bytas mot den blinde muslimske ledaren Abdurrahman som då sitter fängslad i USA efter då attentatet mot just World Trade Center i februari 1993. Och de senaste dagarna har det förekommit självmordsbombare på olika platser, bland annat då mot oppositionsledaren Massoud från talibanernas sida. Mm. Vi återkommer till det alldeles strax. Först ska vi ta och titta på ett inslag som har blivit klart alldeles nyss. Du tittar alltså på en extra sändning från SVT 24 angående flygkraschen i New York mot de båda tornen i World Trade Center. Strax efter klockan 15 svensk tid, vilket är 9 på morgonen i New York, så kraschade ett tvåmotorigt plan rakt in i ena tornet på World Trade Center mitt på Manhattan. En minut efter så kom ett annat liknande plan och körde in i det andra tornet. Båda krascherna tycks vara med avsikt. Det finns ännu inga uppgifter om skadade, men det jobbar fullt av människor i byggnaderna under dagtid. Ja, Bo Inge Andersson, finns det några andra möjligheter, vilka som kan ligga bakom det? Kan du se några alternativ till Afghanistan? Alltså det är ju väldigt farligt att spekulera. Vi måste ju ha fakta först och det kommer vi väl att få. Men naturligtvis så ligger ju hela den arabiska världen ligger ju högst upp på listan, får vi nog säga, på misstänkta. Det har ju naturligtvis att göra med den allt mer besvärliga situationen i Mellersta Östern med palestiniernas intifada, med Israels aktioner mot palestinierna. Men exakt hur, det är svårt att säga än så länge. Men det ser ju ut som om det är ett attentat. Mm. Vi ska alltså återupprepa att ungefär 1000 människor tros vara skadade i det som vi förmodar är ett attentat mot World Trade Center. Och siffran 1000 personer kommer från CNBC, det amerikanska bolaget, mediebolaget. Och FBI har alltså i en första kommentar sagt att de tror att det är ett attentat. Härmed så avrundar vi denna extra sändning från SVT 24. Närmast så blir det, ursäkta, nu får jag lite olika motstridiga uppgifter. Nej, nu får jag veta att vi avslutar denna sändning. Nyheter igen från Sveriges Television i ettan klockan 16.00. Missa inte det.
Misstänkt terroristattentat mot World Trade Center i New York nu på eftermiddagen. Hittills har minst 6 människor dödats och 1000 skadats. Och för bara 10 minuter sedan så kom de här bilderna vi strax ska få se från försvarshögkvarteret Pentagon som också utsatts för ett flygattentat. Vi får bilder från World Trade Center. Här ser vi bilder som rullar in direkt från World Trade Center i centrala New York som för en timme sedan utsattes för ett terroristattentat. 2 flygplan flög in i de tvillingbyggnaderna på Manhattan. Och från Washington så rapporteras det om ett attentat mot försvarshögkvarteret Pentagon. Och Vita huset har evakuerats och samtliga flygplatser i landet har stängts. Bo Inge Andersson, vad har du fler uppgifter? Alltså det är inte särskilt mycket uppgifter vi har. Som sagt, Pentagon brinner, Vita huset evakueras, även Capitol Hill, alltså representanthuset och senaten evakueras. Alla flygplan i USA har beordrats ner på marken, alla flygningar är inställda. Det brinner även på ett tredje ställe i Washington, The Mall. Vi vet inte vad det är för någonting. Vad handlar det här om? Ett massattentat mot USAs vitala... Alltså detta är ju nästan som en, det är som en mardröm, som en spöklik science fiction-film. Men det är allvar, verkligen. Och vi vet alltså oerhört lite... Som det är nu så är det ju helt klart att det är attentat, detta är ingen olycka. Men vi vet också att åtminstone ett av de planen som körde in i skyskraporna var ett kapat plan som startade från Boston. Det har ännu inte sagts någonting om passagerarna i det. Men om det dessutom är passagerare i de här planen så är det ju alltså hundratals människor kan vi utgå från som har dödats. Och, ja, vi får vet just... vi någonting, vart pekar misstankarna? Alltså, det finns de som säger att det är den ökände terroristen Bin Laden, alltså muslimsk terrorist. Det kom ett meddelande om att en av de mera militanta terroristorganisationerna eller palestinska organisationer, antingen DFLP eller PFLP, det var olika uppgifter, skulle ha tagit på sig det hela. Men det dementerades sedan. Men vi måste nog räkna med att ha med krisen i Mellanöstern att göra. Mm. Tack så länge, Bo Inge. Vi återkommer alldeles strax till dig. Vi ska få ett reportage från flygkraschen som för en timme sedan alltså så kraschade 2 flygplan in i de 2 tvillingbyggnaderna World Trade Center i centrala New York. Det ena uppges alltså vara ett passagerarplan av typen Boeing 767 som kapats tidigare i Boston. Det är bara 18 minuter efter det att det första planet kraschat in i World Trade Center som här det andra planet åker rakt in i World Trade Centers andra tvillingtorn. Just nu brinner det i båda tornen ur jättelika kraterhål i sidorna. De 2 planen ser ut att flyga med berått mod rakt in i de övre delarna av husen och amerikanska myndigheter har just bekräftat att det rör sig om en terroraktion. Experter som tittat på filmen säger att det handlar om 2 passagerarplan. Det ena har nu bekräftats vara ett plan från American Airlines, en Boeing 767 från Boston. Men ännu vet man inte vilka piloterna var eller om det fanns andra personer ombord. Men källor uppger nu att FBI undersökte en påstådd kapning strax före kraschen. President George Bush gick alldeles nyss ut i direktsändning i amerikansk tv och fördömde terroraktionen och lovade en omfattande undersökning. Och ännu vet man inte hur många sårade, skadade eller omkomna som finns inne i de båda tvillingtornen. Och alldeles nyss kommer uppgifter om att det ena tornet har
rasat. Den ena av World Trade Centers torn har rasat. Med oss på telefon nu ögonvittnet Alf Karlsson som är kanslichef vid generalkonsulatet i New York. Alf, var befinner du dig just nu? Jag sitter nu på generalkonsulatet på 45:e våningen, 50-tal kvarter ifrån norr om World Trade Center. Berätta, vad ser du för någonting? Ja, just nu ser jag ett enormt rökmoln som härrör från det att södra tornet uppenbarligen rasade. Jag ser för tillfället det norra tornet, men det södra bara försvann i detta jätterökmoln för en 5 minuter sen ungefär. Det här inträffar ju förhållandevis tidigt på morgonen amerikansk tid, strax före klockan 9. Har många hunnit ta sig till sina arbetsplatser i World Trade Center? Ja, förmodligen så har de hunnit det. Man börjar ju för sig vid rätt olika tider här, men det är inte alls ovanligt att man börjar vid 8:30. Vad vet du om vart man riktar misstankarna? Ja, vad jag förstår så är det misstankar om... Det är ju en terrorattack, det är helt klart. Jag har inga andra uppgifter än de som jag har fått från CNN. Och man talar dels om palestinska organisationer, men framförallt om Osama bin Laden. Men allt jag har sett hittills är spekulationer. Har du hört att man gör någon koppling till FN-konferensen i Durban i Sydafrika nyligen? Nej, det har jag inte hört någonting om. Det är däremot så att idag i eftermiddag klockan 3 amerikansk tid öppnar FNs generalförsamling. Men om det har något samband med det hela, det vet jag ingenting om. Tack så länge, Alf Karlsson från generalkonsulatet i New York. Bo Inge, 1993 så utsattes World Trade Center för ett bombattentat. Berätta lite om det. Ja, alltså det är ett bombattentat där just de här... där också extrema muslimska krafter var i farten. Och det sågs ju som, alltså World Trade Center har då sett som en slags symbol för den, låt oss kalla det, den amerikanska imperialism som, så som man ser det från extremistiskt håll. Där finns ju fortfarande personer som sitter i fängelse som man vill ha ut. Och det finns ju naturligtvis kopplingar till det också, förhandlingar om att få ut dem. Men det var... Vad vi kan säga, det är ju att det finns ett par punkter just nu som Alf Karlsson påpekade, generalförsamlingen som öppnar där man har velat att man ska diskutera krisen i Mellersta Östern. Vi har också det oerhört besvärliga läget i Mellanöstern där ju alltså den arabvärlden allt mer enas mot Israel. Det är för tidigt att spekulera än, men naturligtvis så är det så att krisen i Mellersta Östern också måste ha med detta att göra. Mm. Nu, vi ska strax få ett uttalande, det tar vi nu, ett uttalande som president George W. Bush gjorde för en stund sedan. Today we've had a national tragedy. Two airplanes have crashed into the World Trade Center in an apparent terrorist attack on our country. I have spoken to the Vice President, to the Governor of New York, to the Director of the FBI, and have ordered that the full resources of the federal government. Oh. Vi ska strax få bilder direkt från World Trade Center i New York. Här kommer de. Som ni ser så har alltså det ena tornet rasat. Och detta efter misstänkta attentat mot de båda byggnaderna i New York och också på andra platser. Försvarshögkvarteret Pentagon i Washington, där har ett flygplan
kraschat in i den byggnaden, så Pentagon brinner. Och också i de två byggnaden här i, på centrala Manhattan. Boinge, vad tänker du när du ser det här? Ja, jag tror nog att vi kan nog säga att efter detta kommer världen att se annorlunda ut på olika sätt. Det här är det kraftigaste, det värsta som har hänt på väldigt länge. All säkerhet, all övervakning, allting kommer att förändras. Vi kan säkert räkna med börsras, vi kan räkna med oerhört mycket som innebär att vi nog får en i vissa avseenden förfärligare värld med övervakning framöver och misstänksamhet framöver. Ja, du pratar om konsekvenser. Jag kan berätta det att oljepriset stiger och den amerikanska dollarn har direkt försvagats som en effekt av flygattentaten här i USA. Dollarn har tappat 0,75 cent gentemot euron. Och börserna världen över fortsätter att falla kraftigt på grund av det här. Och vi kan berätta att en skyskrapa i Chicago håller på att evakueras just nu. Det är oklart om den byggnaden blivit uttalat hotad. Men Pentagon är evakuerat, även fast flera människor är fast inne i försvarshögkvarteret i Washington. Och Vita huset i Washington är också evakuerat. Men vi talar alltså om en enorm katastrof som kommer få oanade konsekvenser världen över. Vi ska höra här, skulle vi få, innan vi slutar, få en väderprognos av Per. Ja, det svenska regnandet och översvämningarna kommer ju en helt annan dag när man ser de här bilderna från USA. Men jag står här för att prata väder och konstaterar då att det är mer regn och regnskurar på väg in mot södra Norrlandskusten nu under kvällen och natten. Och fram på dagen imorgon så återfinns det som lite splittrat regn över de västra delarna av södra Norrland och även i övrigt i norr, molnigt, ostadigt med en del lokala regnskurar. I söder mestadels uppehåll, kanske lite sol också framförallt i väster, men däremot mer tätnande moln sydost ifrån och ett nytt regn är nämligen på väg. Yvonne? Tack för det, Per. SVT 24 fortsätter nu att rapportera om attentaten runt om i USA. Vi ser bilder just nu från World Trade Center. Men ni fortsätter om ni vill och se SVT 24 här i ettan. Nu tackar vi för oss. God middag. Här i Sveriges Television så följer vi skedet i USA under hela kvällen. Vilket innebär att Rapport ikväll kommer att vara förlängt fram till klockan 20.50. Uppdrag granskning kommer därmed att utgå. Som det ser ut just nu så kommer vi att visa Trafikmagasinet klockan 21 och därefter serien Jagad 21.30. Nu senaste nytt ifrån Rapport. Terrorattacker mot USA, World Trade Center har rasat och Pentagon kollapsat. Tiotusentals befaras döda och USA höjer beredskapen. God kväll. Det råder närmast krigstillstånd i USA efter de fruktansvärda terrorattackerna idag. Båda tornen i World Trade Center i New York har rasat efter att två flygplan rammat byggnaderna. Även delar av försvarshögkvarteret Pentagon i Washington har kollapsat efter en terrorattack. Det är ännu oklart hur många som skadats eller dödats, men det kan handla om tiotusentals personer. Om ni tittar till vänster i bild ser ni nu hur det andra planet flyger rakt in i ett av World Trade Centers tvillingtorn. Det är bara 18 minuter efter det att det första planet flyger in i det andra tornet. Det var tidig morgon i USA vid 3-tiden svensk tid som de två planen kraschade in i World Trade Center i New York, USA och lämnade jättelika brinnande kratrar i sidan. Knappt en timme senare kollapsar ett av tornen. Come on.
everybody started running out, and we saw the plane on the other side of the building, and there was smoke everywhere, and people are jumping out the windows. Over there, they're jumping out the windows, I guess, because they're trying to save themselves. I don't know. Runt de två tornen är det fullt av flyende människor, räddningspersonal, poliser och brandbilar. Det råder panik på Manhattans gator där inte ens räddningspersonalen kan skydda sig mot det som händer. Då rasar det andra tornet. Det är overkliga bilder från gator mitt inne i New York där röken och dammet väller över panikslagna människor. Soon as the building, soon as you got hit, I was thrown to a window. So I was very lucky to get out. There's a lot of people that didn't get out. There's a lot of people coming down the stairs burnt up. It's bad. Were there other people that were hurt, were lying? There was a lot of people hurt. They were lying on the floors, coming down the stairs. A lot of people had asthma attacks while they were coming down. It was bad. It hit on the, in one World Trade Center, it hit somewhere on the 67th floor. I was on the 56th. And was it chaos trying to come down the steps? Yes. What was it like? Describe it. Everybody was on top of each other trying to come down, and then somebody finally calmed the crowd down to get them to come down the stairs in an orderly fashion and get them out of the building. And what just happened now? The building just came down. It was a big explosion, and everything got dark, real dark, like snow. You can see behind me, this is not snow, this is all from the building. It was a terrible nightmare. Nästan samtidigt med katastrofen i New York kraschade ett annat flygplan vid helikopterplattan vid Pentagon, det amerikanska försvarshögkvarteret i Washington. Och även delar av Pentagon kollapsade senare. Det har också rapporterats om förväntade terrorattacker mot en skyskrapa i Chicago, och ytterligare två trafikflygplan har störtat, en i närheten av Pittsburgh i delstaten Pennsylvania. Det amerikanska flygbolaget American Airlines har nu bekräftat att två av planen, ett av dem som flög in i World Trade Center, var deras. Det ena, en Boeing 767 på väg från Boston till Los Angeles med 81 passagerare ombord och 11 personal. Det andra planet var en Boeing 757 som var på väg från Washington till Los Angeles med 58 passagerare och 6 anställda ombord. Ännu har ingen tagit på sig ansvaret för terrordådet. En palestinsk grupp som först anklagades har gått ut med en dementi. Men enligt en nyhetsbyrå har den fundamentalistiska terroristen Bin Laden, som nu sitter i Afghanistan, redan för 3 veckor sedan hotat med terrorattacker mot amerikanska intressen för USA:s roll i Mellanöstern-konflikten. President George Bush befann sig i Florida när det hände och gick direkt ut i amerikansk TV och fördömde terrorattacken. Terrorism against our nation will not stand. And now, if you join me in a moment of silence. May God bless the victims, their families, and America. George Bush tog sedan sitt flygplan tillbaka till Washington, men det är det enda som flyger i USA idag. Alla flygplatser har stängts, all flygtrafik från Europa är inställd. I USA råder nu något som kan liknas vid undantagstillstånd. Man har evakuerat kongressen, Vita huset, flera departement, bland annat försvars- och justitiedepartementet, och även FN-huset är nu evakuerat. Än så länge spekuleras det bara i hur många som kan ha omkommit i katastrofen. Men fortfarande är det för tidigt att säga något. Hela tiden får vi in nya uppgifter. Bara i de två tvillingtornen arbetar normalt 50 000 människor. Hur många som var där inne eller hur många som hann ta sig därifrån vet ännu ingen. Med oss direkt nu från Washington, vår korrespondent Lars Moberg. Vad kan du berätta om läget, Lars? Ja, att människor fortfarande evakueras ur World Trade Center i New York. Och att vi fortfarande inte vet hur många som fanns där inne, hur många som eventuellt är döda där. Sen, det andra som händer är att hela USA försöker förstå vad det är som har hänt. Att här inträffar någonting som överträffar det värsta Hollywood-scenario med flygplan som kapas och störtar in i försvarshögkvarteret Pentagon, militärens hjärta i USA.
och då här i New York i World Trade Center. Det är något oerhört som har hänt, och jag tror att hela den amerikanska nationen försöker förstå vad det är som inträffar egentligen. Och vi känner ju inte riktigt omfattningen ännu heller. Hur har reaktionerna varit bland de som du har mött? Nu hör jag dig väldigt svagt. Kan du säga det? Hur reaktionerna har varit bland de som du har mött hittills? Ja, chockade människor. Och när man frågar vem har gjort det här, vem är det som ligger bakom, så de som vi har talat med, de spekulerar direkt i Saudien Osama bin Laden. Och vad ska USA göra om det är han? Jo, då ska USA slå tillbaka hårt. Och vilka säkerhetsåtgärder har vidtagits så här långt? Ja, alla här i Washington, så har alla statliga byggnader har evakuerats. Vita huset som ni ser där i bakgrunden är evakuerat. Alla federala kontor och vakter med skarpladdade automatvapen har placerats ut kring de här viktigaste byggnaderna. George Bush, presidenten, han finns inte här i Washington. Han befann sig på en resa ute i landet, har varit i Florida, befinner sig just nu i Louisiana. Och han kommer inte att återvända hit till Washington just nu, har vi fått veta. Kongressens medlemmar är evakuerade till en säker plats, vilken vet vi inte. Tack, Lars Moberg. Vi ska se om vi nu har kontakt med Marie Nyreröd. Får nya besked här nu. Vi ska gå vidare och berätta att omvärlden fördömer idag terrorattackerna i USA. I'm afraid we can only imagine the terror and the carnage there. And the many, many innocent people that will have lost their lives. I know that you would want to join with me in sending the deepest condolences to President Bush and to the American people on behalf of the British people at these terrible events. This mass terrorism is the new evil in our world today. It is perpetrated by fanatics who are utterly indifferent to the sanctity of human life. And we, the democracies of this world, are going to have to come together to fight it together and eradicate this evil completely from our world. La France, vous le savez, a toujours condamné et condamne sans réserve le terrorisme et considère que il faut lutter contre le terrorisme par tous les moyens. Voilà les raisons pour lesquelles je vous demande de bien vouloir m'excuser, étant obligé de rentrer immédiatement à Paris. First of all, I am offering my condolences, the condolences of the Palestinian people to the American President Bush, to his government, to the American people for this terrible act. We are completely shocked. Unbelievable. Till och med de styrande talibanerna i Afghanistan fördömer idag attentaten. Talibanerna har tidigare skyddat Osama bin Laden, som av USA utpekats som ansvarig för bombningen av två amerikanska ambassader i Afrika. Men även om världens politiker unisont fördömer attentaten idag, så firade palestinier på gatorna i de gamla delarna av Jerusalem. Och Hamas ledare menar att USA får skylla sig själv. Det är chocken jag har där. Men Assad vill bli mitt med som Amerika. Det är mustadafin för världen. Och Sveriges kung Carl Gustav är djupt chockad av terrorattackerna i USA. I ett pressmeddelande säger han att detta är ett synnerligen allvarligt angrepp på demokratin och vårt öppna världssamfund. Och hans djupa beklagande går till hela den amerikanska nationen. I studion nu, statsminister Göran Persson, vad är din kommentar till det inträffade? Sorg, vrede och beslutsamhet. Sorg därför att det är så oerhört många människor som har dött idag. Det är barn, det är kvinnor, det är män, det är unga, det är gamla, urskillningslöst mördade
av någon som vi inte vet. Någon feg som vi inte vet vem det är. Sorg. Också naturligtvis vrede. Man direkt känner att nu vill man göra någonting, ta tag i detta. Men samtidigt som den känslan infinner sig, också beslutsamhet att i det här läget agera behärskat. Se till så att vi skaffar oss all information vi behöver. Se till så att vi skyddar också svenska intressen runt omkring världen just nu. Har du fått någon information om vilka som kan lägga bakom? Nej, jag vet där inte mer än någon annan vet just nu. Och tills vi vet det så saknas ju en viktig pusselbit för att vi tar åtgärder. Sen är det naturligtvis så att vi ändå vet vad vi ska göra för att exempelvis höja säkerheten i vårt eget land. Säkerheten för svenska institutioner utomlands. Allt sånt görs naturligtvis. Vi arbetar just nu intensivt i regeringskansliet. Och vad gör då Sverige för att höja säkerheten? Jag går inte in i detalj på vad vi gör för att det är fel. Men svenska institutioner utomlands. Svenska institutioner i USA framförallt. Men också sånt som är amerikanskt i Sverige. Vi har en del personer som vi skyddar extra. Men framförallt också att vi skaffar oss riktig information så att det nu inte sprids rykten. Därför att det är väldigt mycket påståenden som florerar. Och att vi samordnar vårt budskap utåt så att vi nu talar med den stämma. Och på så sätt inte skapar onödig oro. Hur påverkar den här typen av attacker världsfreden? Ja, jag är rädd för att nu får vi ett mer slutet samhälle. Vi vill ju ha ett öppet samhälle. Vi kan resa fritt och mötas fritt. Och där människor kan älska varandra oavsett i vilka delar av världen man bor. Nu tror jag att vi får en reaktion. Det kommer att slutas. Nu ökar kontrollerna. Nu ökar regleringarna. Och nu växer rädslan. Och i ett sånt läge är det ju viktigt att man inte spär på. Men samtidigt heller inte uppträder nonchalant. Utan faktiskt iakttar vaksamhet. Och gör det som ett ansvarigt samhälle ska göra i sånt här läge. Tänker vi göra. Tack, Göran Persson. Tack. En av de som misstänks ligga bakom de här terrordåden är den saudiske terroristen Osama bin Laden. Och för några veckor sedan så gick det ut varningar till amerikanska ambassader och företag om att bin Laden planerade attacker mot amerikanska mål. Ett annat terroristdåd, sprängningen av de amerikanska ambassaderna i Tanzania och Kenya. Dåden utfördes 1998 och sammanlagt 224 människor miste livet. Huvudman bakom misstänks vara den här mannen, Osama bin Laden. En saudisk miljonär som tros leva i Afghanistan tillsammans med talibaner. Han är islamsk fundamentalist och har flera gånger uttryckt hat mot just USA. والامريكان بين اهل بلاد الحرمين والامريكان وانما اقول بين العالم الاسلامي وبين امريكا وحلفائها فهذه الحرب هي حرب. Enligt uppgifter från en Londonbaserad arabisk tidning ska Osama bin Laden för 3 veckor sedan ha varnat för kommande attentat. I en intervju ska bin Laden ha sagt att det fanns planer på citat stora, mycket stora attacker mot amerikanska intressen. Med oss från New York nu Marie Nyreröd. Marie, du såg tornen på World Trade Center rasa ihop tidigare idag. Berätta om vad du såg. Ja, jag är i New York för att göra ett helt annat reportage för SVT. Men jag fick höra det här om den här katastrofen i morse på tv och jag gick då upp på taket på mitt hotell på 23 gatan. Och då får jag alltså med egna ögon se de här 110 våningar höga husen falla ihop. Och det är en syn man inte glömmer. Den här blå New York-himlen fylldes av svart rök, av damm och rök. Och hur har människorna reagerat, de som du har mött idag? Nu hör inte jag vad du säger. Vilka reaktioner har du mött idag bland människor ute på stan? Ja, jag gick ner på gatan då och där samlas människor i grupper. Människor som inte känner varann. En del gråter tyst. Andra talar i stora ord om krigstillstånd och om det här är bara början på något värre. Och när man försöker ta sig någon... Det första som hände var att de stängde tunnelbanan här på Manhattan och...
alla som har varit här förstår vad det betyder. Det är fullkomligt igenproppat på gatorna. Det är utryckningsfordon, det är taxibilar och det är framförallt en väldig massa människor som går och springer. Tack Marie Nyreröd med oss från New York. I studion nu Anders Hellner från Utrikespolitiska institutet. Vad är din kommentar till inträffade? Det är oerhört. Alldeles oerhört. Att mot världens mäktigaste nations hjärta pricka in en sån här fullständigt förödande attack är helt enkelt svårt att kommentera. Samtidigt så har ju alla vetat om de sista 10 åren att den stora faran är ju inte krig mellan stater längre, utan det är ju just den här typen av attack. Men vad som gör den här så svår är ju att det är självmordsattacker. Det fördubblar ju svårigheten att skydda sig mot den. Men de här byggnaderna som träffats nu, World Trade Center och Pentagon, varför väljer man just dem? Ja, det är ju spektakulärt. Oerhört spektakulärt. Och alldeles uppenbart så kommer väl inom de närmsta timmarna eller den närmsta dygnet att få veta vilka som ligger bakom det. Det är det som gör det så svårt att kommentera nu, för vi vet ju inte alls. Det kan ju vara inrikes, det kan vara utrikes. Vet misstankar. Vi någonting om vilka som ligger? Nej, det vet man egentligen inte, mer än att man möjligtvis kan säga att det kan inte vara en liten grupp som gör en sån här gigantisk operation som det handlar om. Och så precis. Att man först träffar det ena huset och sen 18 minuter efteråt det andra. Det är ju som, det är ju dramaturgiskt ett scenario bakom det hela. Jag skulle ju gissa att det här är alltså en statssponsrad aktion från någon stat som betraktar USA som djävulen eller satan. Vilken stat då? Ja, det kan man inte säga, men det finns ju stater som USA själv har utpekat som svårartade fiender och som man vill bygga sitt missilförsvar emot. Så att det vore inte klokt att utpeka någon precis just nu, men det är klart att det finns, USA har fiender. Vilka reaktioner kan vi då vänta oss från USA? Oerhört hårda. Vi såg ju bara när det här amerikanska Panamplanet Lockerbie förolyckades genom ett sabotage. Och även på andra sätt så har ju till exempel Libyen drabbades ju oerhört hårt. Och det här är ju mångfaldigt värre än vad vi har sett tidigare. Så att USA kommer inte att spara någonting. Och säkerhetsutgärderna har ju nu ökats över hela världen. Till och med här på Djurgården så ser vi ju poliser och vägspärrar och så vidare. Mycket allvarligt. Ett Pearl Harbor. Ett modernt Pearl Harbor. Tack Anders Hellner för att du var med oss. En svensk terroristexpert säger idag att de som ligger bakom de här attackerna måste ha förberett och planerat dem sedan en lång tid tillbaka. Magnus Norell är terroristexpert på Försvarets forskningsinstitut. Han menar att det krävs enorma resurser för att genomföra så här omfattande attacker. Planeringsmässigt är det ju, om man får uttrycka sig så brutalt, en framgång för den som har gjort det. Eftersom det ligger mycket bakom en sån här sak. Flera olika steg. Och en komplicerad operation kan ju alltid gå fel i något steg. Och det kan ju räcka för att det spricker någonstans. Att det ska misslyckas helt och hållet. Om det är en koordinerad attack, om det är koordinerade attacker, och mycket tyder på det. Och i så fall så är det ju en stor organisation, mycket resurser som ligger bakom. Men det betyder inte att det är en organisation som redan finns. Jag tror att det snarare är ett exempel på det som vi har sett på 90-talet, att man sätter ihop en organisation just för en operation. Va? Om man har planerat det här under ganska lång tid, och det har man gjort, det är jag helt säker på. Så har man förmodligen plockat resurser och personer från olika delar som samsas under samma ideologiska eller religiösa hatt som motiverar sig utifrån detta. USA kommer att lägga ner oerhörda ansträngningar på att reda på vem som ligger bakom det. När man väl har hittat dem, så att säga, om man nu gör det, och det tror jag kanske att man ändå gör, en sån här stor operation tror jag blir omöjlig att hålla hemlig förr eller senare läcker ut någonstans. Då kommer man nog att inte lägga fingrarna emellan med att komma åt de här personerna. Och är det så då att det finns personer som så att säga gömmer sig, typ Osama bin Laden, jag säger inte att det är han som har gjort det här, eller hans organisation, men den typen av personer, så kommer naturligtvis USA att lägga stor kraft på att pressa på för utvisning och sådana saker på de här personerna. Reporter här var Göran Ågren. I studion nu bor Inge Andersson. Vi har aldrig sett den här typen av attentat i den här omfattningen. Är det här vad vi får vänja oss vid framöver?
Ja, alltså, det vet vi ju inte, men vi vet ju så mycket att det här är ett slags, får nog ses som ett slags vändpunkt. Pearl Harbor har nämnts, man skulle också kunna säga Titanic-symbolen för en värld och på gränsen till en annan. Att världen har förlorat ytterligare en bit av sin oskuld om det går. Det är ju så att USA försöker satsa på ett enormt sofistikerat missilförsvar som är mot missiler just. Men det här går ju inte att försvara sig mot. Den här typen av terrordåd är ju sådana att det förmodligen kommer att bli någon slags kollektiv ångest inför framtiden, inför någonting okänt. Där vi förmodligen allesammans står hjälplösa. USA väntas reagera kraftfullt. Vad kan vi vänta oss? Ja, vi kan förmodligen vänta oss någon form av missilattacker mot den som skyldige om man nu lyckas få fram vem det är. Och vi kan nog förmodligen också säga att vi står på tröskeln till en ny värld med betydligt mer kontroll, betydligt mer misstänksamhet. Och det är naturligtvis också en förfärande följd av det här dådet. Vi har sett otroliga saker idag. Vilka spår sätter det här hos amerikanerna nu? Jag tror alltså en fruktansvärd rädsla, en kollektiv rädsla, naturligtvis också ett hämndbegär, även om man än så länge inte vet vem som ligger bakom. Och för världsfreden? Ja, alltså, vi vet ju som sagt inte vem som ligger bakom. Det finns ju ganska mycket som ändå pekar åt någonting som har med Mellanöstern att göra. Men det är ju spekulationer. Man trodde ju att det var någonting sånt också i bomberna i Oklahoma, men det var ju amerikanska högerterrorister. Men frågan är då om detta betyder också att regeringen Bush kommer att i högre grad inse vilken sprängkraft den israeliska-palestinska frågan är, där man har varit ganska easygoing tidigare. Men som sagt, vi vet inte. Men det kan ju också bli någonting positivt. Putin lovar ju, säger ju att detta är ett världsproblem där nationernas gränser suddas ut och man måste kämpa tillsammans. Det kan naturligtvis bli någon slags allians mot terrorism, men den får ju då inte hota demokratin. Vad kan vi tänka oss att USA tar till för grepp för att komma till rätta med detta? Man har ju tidigare alltså gjort mycket kraftfulla bombattacker mot Libyen, mot Afghanistan, mot Bin Laden. Det är ju den typen av attacker vi förmodligen får räkna med. Men som sagt, man ska ju först ha hittat den skyldige. Tack, Bo Inge Andersson. Och flygbolaget SAS hade 5 flygplan på väg till USA vid tiden för attackerna. Alla 5 omdirigerades till andra flygplatser eller återvände till den flygplats som den startade ifrån. Israel har beslutat evakuera alla sina ambassader och diplomatiska institutioner runt om i hela världen. Och vi ska tillägga att personer som vill komma i kontakt med svenska UD för att förhöra sig om anhöriga i New York, Washington eller andra orter i USA uppmanas att ringa till UDs växel på telefonnummer 08 405 1000 och begära konsulära avdelningen 08 405 1000. Så ska vi berätta att även finansmarknaderna skakades av dagens attentat. I USA höll börserna stängt på grund av attentaten och i Europa föll börserna kraftigt. I Frankfurt med över 11%. Och dessutom så steg oljepriset under eftermiddagen med över 10% efter rykten om att en arabisk organisation skulle ligga bakom dådet. Och ekonomer varnar för att attentatet kan få effekter för världskonjunkturen. Även i Stockholm föll börsen kraftigt. För en stund sedan hade SAX-index fallit med 7,6%. Kronan har stärkts mot dollarn men försvagats något mot euron. Både de korta och långa räntorna har sjunkit. Den här sändningen har dominerats av terrorattackerna i USA, men vi ska hinna med ett telegram om det norska valet också. För i Norge tyder mycket på att det blir maktskifte efter gårdagens val. Det regerande Arbeiderpartiet gjorde ett rekorddåligt val. Partiet fick bara drygt 24% av rösterna. Høyre gick framåt till 21% och Kristeligt Folkeparti med sina 12,5% har möjlighet att spela en vågmästarroll. Socialistisk Venstre gick också fram och fick drygt 12%. Det är oklart när en ny regering kan bildas i Norge. Denna mörka dag ska vi ändå få en prognos för vädret där hemma. Per-Erik, varsågod. Tack så mycket, Katarina.
Ja, här hemma har den senaste tidens myckna regn framförallt södra och mellersta Norrland börjat ställa till en del stora problem. Det är varnat och det är varnat för höga till mycket höga flöden i de utmärkande älvarna samt även Vanån. Samtidigt så också höga till mycket höga flöden i små och medelstora vattendrag inom det blåmarkerade området. Senaste tidens regn har ju regisserats av ett lågtryck som just nu har befunnit sig under dagen här med sitt centrum över Gotland. Och det här kommer nu närmaste dygnen att röra sig långsamt vidare norrut under försvagning. Och under natten så kommer också regnet som framförallt har legat in över de ostligaste delarna av Svealand och upp över sydöstra Norrland att också pressa sig långsamt vidare norrut. Men ytterligare lågtryck är på väg. Dels är det ett som är på väg härifrån nordväst. Så kommer att svepa ner och efterhand beröra framförallt de södra delarna av landet. Och sen har vi ytterligare ett som kommer in ifrån sydost ganska raskt. Och det är egentligen det här som kommer att dominera väderläget nu den närmsta tiden. Under morgondagen så kan man säga att den norra hälften inklusive då nordvästra Svealand får i allmänhet ganska molnigt tidvis regn eller regnskurar. Men upp över Tornedalen möjligtvis en del sol. Däremot här i den södra hälften, åtminstone inledningsvis uppehållsväder, kan vara en del solglimtar här och var. Men sen har vi det här lågtrycket som börjar komma in ifrån sydost och framåt eftermiddagen så börjar regnet nå upp över Gotland och sen fortsätter det vidare norrut. Och under torsdagen sen så börjar det pressas in över de ostligaste delarna av Svealand och även de östra delarna av Norrland för att framåt natten mot fredagen komma in till de västra delarna av Norrland. Samtidigt så kommer då det nya lågtrycket ifrån nordväst och sveper ner och kommer beröra här de närmsta dagarna framförallt de södra delarna av Götaland. Och här har vi också en zon med mestadels uppehållsväder som krymper ihop allt mer. Och efterhand så blir det regn också där. Katarina. Tack Per-Erik. Terrorattackerna i USA är vår huvudnyhet. Och de senaste uppgifterna vi har säger nu att amerikanska hangarfartyg har lämnat Norfolk i riktning mot New York. Och att nationalgardet har kallats in i Washington. Uppgifterna kommer från den amerikanska tv-stationen CNN. Och direkt efter rapport kommer nu ett extra insatt program om händelserna i USA. Du kan också följa den fortsatta utvecklingen på SVT Text och på internet. Adressen till vår webbsida är www.svt.se. Vi avslutar den här sändningen med bilder på de fruktansvärda terrorattackerna mot World Trade Center idag. Båda tornen har alltså rasat efter att två flygplan rammat tornen. Och med de här bilderna önskar rapportredaktionen god kväll. Television 1:an, 19:30 klockan, rapport. Attacken som förändrade världen. Räddningsarbetet fortsätter på Manhattan. Tiotusentals människor kan ha omkommit. Och runt om i världen hölls idag minnesstunder för att hedra offren. Och risk för börsfall och världskris i ekonomin i terrorns spår. På kväll. Över hela världen råder höjd beredskap och i USA pågår nu räddningsarbetet efter det värsta terrordådet i världshistorien. Det kan dröja flera dagar innan vi får veta hur många som begravts i rasmassorna. Det som en gång var World Trade Center liknar nu en jättelik massgrav. New York vaknade upp dagen efter det ofattbara. Södra Manhattan liknar en krigsskådeplats. Gatorna är täckta av delar från det raserade World Trade Center. Ingen vet ännu hur många som ligger begravda under rasmassorna. Ingen vet hur många av dem som fortfarande kan vara vid liv. It's terrible. I mean, the damage is terrible. People are doing everything that they can to rescue as many people as possible, and this is going to be a long-term effort. So just wanted to make sure that everything is here that could be here, and it is, so we just pray to God that we can save a few people. We train in
technical rescue with search cameras, listening devices, hearing devices that will give us the ability to find or potentially find victims that may be trapped. Det intensiva räddningsarbetet fortsätter och flera överlevande har hittats. Men det kommer ta dagar innan det står klart hur många som dödats. Det kan röra sig om uppemot 10 000 människor som begravts levande i World Trade Centers ruiner. Vad som står klart är att minst 300 brandmän saknas och över 80 poliser uppges ha omkommit. Our brother and sister firefighters in New York were trying to fight the fire, trying to make rescues, and then to see the collapse of those structures, knowing that they were in there, it was pretty heartbreaking for us. Sjukhusen i New York-området har tagit emot hundratals skadade. Det råder blodbrist och det blev snabbt kö utanför de stora sjukhusen efter att New York-borna via radion uppmanats att lämna blod. I just want to try to do something. I know a couple people who have friends who might have been in there and were so close by. It's a horrible feeling to sit, you know, in my apartment and, you know, so... Everything we can do to help at this time is important, so this is just a small sacrifice compared to the suffering that's going on. Igår kväll rasade ytterligare en av byggnaderna i World Trade Center-komplexet, en 47 våningar hög skyskrapa. Idag bröt en ny brand ut i en annan byggnad på södra Manhattan. Av okänd anledning började det brinna i World Financial Center. Det har nu gått mer än ett dygn sedan mardrömmen började. Hur en vanlig tisdag morgon utvecklades till en ofattbar katastrof. Klockan var 8:48 igår morse lokal tid. Det första kapade passagerarplanet kraschades in i World Trade Centers norra torn. 18 minuter senare, ytterligare ett passagerarplan flögs rätt in i det södra tornet. Båda skyskraporna rasade senare. Knappt en timme efter attackerna mot World Trade Center kraschade ett tredje passagerarplan i USA:s högkvarter Pentagon i Washington. 20 timmar efter terrorattacken brann fortfarande byggnaden. Offren räknas. Uppemot 800 människor i Pentagon kan ha dödats, och i eftermiddag slutade man leta efter överlevande i byggnaden. And it's a war not just against the United States. It's a war against civilization. It's a war against all nations that believe in democracy. But democracy can't be defeated. But now it's going to require all nations who believe in democracy to come out and condemn this kind of activity, to work together to go after those who perpetrate such activity. Ett fjärde plan störtade i Pittsburgh i Pennsylvania. Uppgifter till den amerikanska tv-kanalen NBC talar om att kaparna planerade att krascha i presidentresidenset Camp David i Maryland. Men att detta skulle ha förhindrats genom att passagerare med våld försökt hindra kaparna. Uppgifterna har kommit fram efter att det visat sig att passagerare på planet ringt till anhöriga innan planet slog i marken. He just said, I want to let you all know that I love you very, very much in case I don't see you again. I said that. That the plane has been taken over by hijackers. And then I said, well, we love you very much too, Mark. Let me go get your mother. He said, I want you to know I love you very much. And I'm calling you from the plane. We've been taken over. There are three men that say they have a bomb. And I said, well, who are they, Mark? And he repeated that he loved me. And he said, I don't think he said, I don't know who they are. He became distracted there as if someone was speaking to him. And he said, it's something to the effect of, it's true. And then the phone went dead. Sammanlagt dog 266 människor ombord på de fyra flygplanen. Dagen efter det värsta terrordådet i världshistorien försöker människor förstå det inträffade, katastrofens omfattning. På många håll i USA och i resten av världen har människor samlats för att sörja och hedra alla de som dödats. We are prepared to spend whatever it takes to rescue victims, to help the citizens of New York City and Washington D.C. respond to this tragedy. And to protect our national security.
Tidningarna har kommit ut och de har försökt tjockare än vanligt. Här är New York Post. Act of war. En krigshandling. I'm heading to work, you know? Just have to keep your resolve and do what you have to do and not let them win. Flera kyrkor håller mässor under hela dagen och tar emot sörjande och rädda människor. Men alla skolor har stängt idag och det har också de flesta arbetsplatser. The job is shut down today. So I'd just like to say pray for the nation, pray for the world, to Jesus for the days are evil. But you did come to work today anyway. Yeah, well, to see what, you know, if we could help, but you know, that right now I think they have enough volunteers. Ja, nu har vi tagit oss ner till Chelsea Pier som i vanliga fall är ett sport- och nöjespalats. Idag är det här en räddningscentral. Här samlas läkarlag från hela landet för att kunna tas ner till katastrofområdet söder om 14:e gatan. Och här inne finns också en ishall och det sägs att det är dit som så småningom alla döda kroppar kommer att föras. I think they're going to start in the next little while going in and searching for any survivors. So we don't know what's going to happen. We don't know. We're not that optimistic that there's many left, but we're going to find out soon. So it's been actually, unfortunately, a quiet night in some ways that there haven't been many people found. I heard that the bodies are going to be brought here too. Apparently that's the case. I can't confirm that, but I did hear that they're supposedly bringing them here. They have an ice rink, and I think that would be a ideal setup for something like that. Och med oss på telefon från Washington nu, vår korrespondent Lars Moberg. Lars, alldeles nyss kom uppgifter om ett polisingripande på ett hotell i Boston. Vad vet du om det? Ja, det vi hör är att polisen under de senaste timmarna, och det pågår fortfarande just nu när vi talar, tar in personer till förhör både i Boston, som ju var startplatsen för de två flygplan som störtade i World Trade Center i New York. Men även i Florida, i närheten av Fort Lauderdale, ska folk just nu tas in till förhör av polisen med misstänkt inblandning i det här. Det har påträffats en bil tidigare vid Logan Airport i Boston, och i den bilen hade man hittat arabiskt språkigt material. Där hade påträffats videokassetter som alltså innehöll instruktionsfilmer för hur man flyger ett jetplan, ett stort jetplan. Och det sägs också att när det gäller de personer som tagits in till förhör i Florida, att de personerna skulle ha koppling till en flygskola i södra Florida. Men jag vill nog betona att det här är knapphändiga uppgifter fortfarande och att vi inte vet så mycket om de är sanna. Det som alla väntar på, den uppgiften har ju ännu inte kommit, och det är hur många har omkommit. Det är ju så många som flera tiotusentals människor som det sägs kan handla om nu. Dödssiffran är alltså ännu oklar. Kan man säga någonting om vilka följder det här kommer att få för det amerikanska samhället? Ja, återverkningarna av den här katastrofen, den värsta i USA sedan Pearl Harbor, den japanska attacken mot Pearl Harbor under andra världskriget, säger många idag. Återverkningarna kan drabba ekonomin. Och jag tänker inte i första hand kanske på de enorma belopp det kommer att kosta att bygga upp det som har förstörts, men även att redan man ser att gas- och bensinpriser höjs på olika håll i USA efter rykten om att en bristsituation skulle kunna uppstå, att försäkringspremier kommer att höjas, att en brist på tilltro till ekonomin kommer att inträffa, att investeringar blir färre. Och det är det värsta som kan hända just nu i ett USA där ekonomin är på väg neråt och där många fruktar en verklig lågkonjunktur. En annan otrevlig återverkning är att redan idag så rapporteras från Kalifornien till exempel om hot mot arabisktalande amerikaner, om hot mot muslimer i USA. Tack Lars Moberg med oss från Washington. Och världen sörjer idag offren för terrorattentaten. Människor världen över visar idag sitt medlidande med det amerikanska folket. Handelsbankens börsgolv i Stockholm klockan 14:45 idag. Exakt ett dygn har gått sedan det första planet kraschade in i World Trade Center. Av respekt för offren stannar idag all handel på Stockholmsbörsen, liksom på andra börser runt om i Europa, under en tyst minut.
Och till den amerikanska ambassaden i Stockholm kommer det hela tiden människor för att lägga blommor eller tända ljus. Också på andra håll i Sverige har olika manifestationer ägt rum idag. Runt om i världen samlas nu folk utanför de amerikanska ambassaderna för att visa sin medkänsla med offren och det amerikanska folket. I felt I had to come here. It's the closest I can be to you. It's the closest I can tell you how horrible it is for all the Israeli nation, for all the world. Kyllä, niin merkitystä takaisin jatkuvuudessa tarvitaan. Världen sörjer idag. Inte bara alla namnlösa, otaliga offer i New York, Washington och Pittsburgh, utan också terrorismens attack på demokratin. Efter det här är inget eller ingen längre osårbar. Yesterday was indeed a dark day in our history. An appearing of an offense against peace, a terrible assault against human dignity. Men även bland de som beklagar det som har inträffat så finns kritiken mot USA. Mot den kaxiga stormakten som trott att inget kunde komma åt just dem. Что-то подобное ожидалось уже давно, то что слишком много проблем миру доставляет система Соединенных Штатов, система управления. Слишком много очень зависит от США, но это никогда не может быть. Империи все когда-нибудь рухнут. Världens länder har slutit upp i fördömandet av det som har hänt. Även från forna fiendeländer som Iran, Libyen och Kuba kommer kondolenser. Den palestinska ledaren Yasser Arafat lämnade tidigare ikväll blod till de amerikanska offren. Men samtidigt kommer det bilder på jublande människor på gatorna i Mellanöstern. Och dagen efter attentatet hopar sig frågetecknen kring hur terroristerna lyckades genomföra ett så omfattande terrordåd. Händelsen är ett svidande nederlag för den amerikanska säkerhetstjänsten. Myndigheterna har nu inlett en intensiv jakt på de som organiserat attacken. De amerikanska myndigheterna tror sig ha identifierat minst 5 män av arabiskt ursprung som misstänks vara inblandade i dåden. I en beslagtagen bil hittades bland annat arabiskspråkiga flygövningsmanualer. 2 av männen som hade pass som spårats till Förenade Arabemiraten är bröder och en av dem sägs vara pilot. You don't attack America like this and get away with it. And so I can assure the American people that the president, if he is able to get the information pinpointing who it is and where they are and get targetable information, I am quite confident that he will look at every option he has available to him to respond. Samtidigt kommer en strid ström av uppgifter från amerikanska myndigheter som pekar ut den saudiske terroristen Osama bin Laden som ytterst ansvarig för dådet. Amerikanska säkerhetsorgan sägs ha avlyssnat samtal mellan personer med anknytning till Osama bin Laden som diskuterat terrorangrepp på byggnader i USA. Osama bin Laden, som tidigare utpekat som ansvarig för en rad terrordåd, har sedan flera år hittat en fristad hos talibanregimen i Afghanistan. Den afghanska oppositionen var idag snabb att peka ut Osama bin Laden och talibanerna som ansvariga. There is a link of Osama bin Laden in this issue. There might be a link between Osama's program in what is happening in the United States. This will come become clear later on, and I think the global networks of terrorism, they are working together and they are coordinating their program. Osama bin Ladens organisation Al-Qaeda bildades i början av 90-talet och sägs vara ett världsomspännande nätverk som bekämpar USA och dess allierade. Osama bin Laden själv kommer från en saudisk miljardärfamilj och ska enligt amerikanska uppgifter ha ärvt omkring 300 miljoner dollar. Själv förnekar han idag all inblandning och den afghanska regimen slår ifrån sig anklagelserna. Bengt Norborg finns nu med oss från Jerusalem. Bengt, vilka är reaktionerna i Mellanöstern idag?
Man kan i huvudsak urskilja två reaktioner. Dels en officiell reaktion som fördömer, som uttrycker avsky, som uttrycker chock och sympati för Amerika efter det som har hänt. Och här är reaktionen de samma över hela linjen, från president Khatamis Iran över den moderata delen av arabvärlden till länder som Libyen, Syrien och Sudan. Det är egentligen bara Irak som avviker i den här kören. Men sen finns det också en inofficiell reaktion. Det finns en gatans reaktion, om man så vill. Och där har vi sett redan bilder på människor som firar. Och det handlar om fattiga människor från flyktingläger på Västbanken, i Gaza, i Libanon. Det finns många som sätter likhetstecken mellan Israel och USA och som menar att USAs politik i Mellanöstern är en orsak till deras lidande. Och det finns de som tror att terrordåd av den här typen kan ändra Vita husets politik. Och den här skillnaden mellan den officiella retoriken, politiken, och de inofficiella reaktionerna från gatan, om man så vill, oroar naturligtvis många ledare i arabvärlden. Inte minst därför att en del ledare själva medverkat till att demonisera Amerika, medverkat till antiamerikanska stämningar. Och det är ju det man får se nu. I Israel, här i Israel, är naturligtvis sympatin stor för Amerika, och på högerkanten menar ju många att nu är Israel och Amerika, USA, i samma båt. De gemensamma ansträngningarna måste bli ännu starkare för att bekämpa terrorismen. Underförstått alltså, man bör ansluta sig, Amerika bör i högre grad än tidigare ansluta sig till Israels syn på terroristproblemet, istället för att kritisera de åtgärder som Israel vidtar mot terrorism. Tack för den rapporten, Bengt Norborg. USAs president George Bush vände sig i natt direkt till det amerikanska folket i ett TV-tal som sändes av alla kanaler. These acts of mass murder were intended to frighten our nation into chaos and retreat. But they have failed. Our country is strong. A great people has been moved to defend a great nation. Terrorist attacks can shake the foundations of our biggest buildings, but they cannot touch the foundation of America. These acts shattered steel, but they cannot dent the steel of American resolve. America was targeted for attack because we're the brightest beacon for freedom and opportunity in the world, and no one will keep that light from shining. Today, our nation saw evil, the very worst of human nature, and we responded with the best of America, with the daring of our rescue workers, with the caring for strangers and neighbors who came to give blood and help in any way they could. Immediately following the first attack, I implemented our government's emergency response plans. Our military is powerful, and it's prepared. The search is underway for those who are behind these evil acts. I've directed the full resources of our intelligence and law enforcement communities to find those responsible and to bring them to justice. We will make no distinction between the terrorists who committed these acts and those who harbor them. I studion nu Leif Kilsten, försvarsexpert. President Bush försöker uppenbarligen lugna amerikanerna. Är det så vi ska tolka hans tal till nationen? Ja, och det är ju hans plikt i det här läget också att göra det. Och dessutom är det politiskt nödvändigt, så att det är helt naturligt. Värsta terrordådet i världshistorien. Hur påverkas ett folk psykologiskt av ett sånt här? Ja, för amerikanerna måste det här vara en oerhörd chock. Dels att det har inträffat så många offer, men också att man upplever så brutalt hemma hos sig själv i USA den sårbarhet som samhället har. USA är inte van att bli utsatt för den här typen av attacker. Det har ju hänt på andra håll i världen, dock inte med samma omfattning, men ändå. Nu händer det på USAs mark. Och vilka säkerhetsåtgärder vidtar då USA? Ja, det är det som är så svårt, va? Att det är klart att det vidtas massvis med säkerhetsåtgärder. Man höjer beredskapen inom alla myndigheter, institutioner och så vidare. Samtidigt finns ju den här känslan av att är nu attackerna över för den här gången? Ligger nu någon grupp och lurar någonstans för att i psykologiskt ögonblick slå till igen? Det är väl den skräcken som alla amerikaner nu går och bär på sig. Och vad kan vi vänta oss för reaktioner från USA i form av hämnd? Ja, alltså, president Bush har ju just nu en väldig press på sig att hitta ett mål att slå tillbaka mot. Och jag tror att det pågår ett intensivt arbete och där man samverkar med många olika underrättelsetjänster över hela världen för att finna detta mål, finna denna grupp att slå tillbaka mot. Hur går det arbetet till?
Ja, alltså, här sätter man in alla resurser. Det är sådana saker, till exempel signalspaning och dylikt. Man går igenom kanske då passagerarlistor, inte bara i USA, utan de här personerna har för det tagit sig in i USA på något sätt. Man kan gå igenom hotelliggare på olika platser, misstänkta mer än andra platser och så vidare. Det är mängder med sådana här åtgärder. Det kommer ta några dagar givetvis, men det är en enorm press just nu på ledningen att hitta målet. Tack, Leif Kihlsten. Och gårdagens terrorattentat ökar risken för att världsekonomin nu går in i en djup lågkonjunktur. Det anser ekonomiska bedömare i Sverige. Ja, det kom nog vid sämsta möjliga tillfälle. Det stod ju och vägde mellan en kort svacka och sen en snabb uppgång å ena sidan och ett ganska mörkt scenario, närmast liknande det vi har sett i Japan. Och det här terrordådet riskerar nu att tippa vågskålen mot det mörka scenariot. Det här får man nog säga ökar riskerna ganska avsevärt om det inte går över väldigt fort för att den här lågkonjunkturen blir djupare än vad vi tidigare har trott. Gårdagens attentat var ett slag mot kapitalismens hjärta, finanskvarteren i New York. Och den amerikanska börsen håller stängt även idag. Efter gårdagens kraftiga börsfall så hämtade sig börserna något i Europa idag. Men osäkerheten är fortfarande stor. Börsen har ju stigit väldigt mycket under flera decennier fram tills i år. Och många har gått och undrat om den här stora uppgången egentligen är hållbar eller kommer det ett stort ras motsvarande 30-talsdepressionen. Och det är klart att den här händelsen sänker stämningen. Och mardrömmen är om det visar sig att till exempel ett land i Mellanöstern ligger bakom attentatet. För då rusar oljepriset i höjden. Det allvarligaste vore om det blev ett ytterligare spänt säkerhetsläge i världen. Om man kan tänka sig att i slutändan man får en typ av väpnad konflikt på något sätt. Och att det berör Mellanöstern och oljan och så vidare. Det tror jag är från ekonomisk perspektiv det värsta som skulle kunna hända. Säg till exempel att det blir terroristattacker eller bombningar i Mellanöstern som skapar en förskräcklig oro. Det kan till exempel tänkas att Hormuzsundet ut från den persiska viken bombas och omöjliggör export av olja från Mellanöstern. Då kan konsekvenserna för oljemarknaden bli lika vådliga som de som rådde i början på 80-talet. Oljepriser på 50 eller 60 dollar eller ännu mer under många månader är möjliga. Och då kommer konjunkturen att få sig en ordentlig knäck. Det är denna oro som gjorde att oljepriset fortsatte att stiga idag samtidigt som räntorna sjönk. Detta är ett varningstecken på att konjunkturen är på väg åt fel håll. Nedåt mot en lågkonjunktur. Och Stockholmsbörsen har idag delvis återhämtat sig från gårdagens ras. Index låg en stund före stängning på plus 4,7%. Och det har varit små förändringar på valutamarknaden. Och både de korta och de långa marknadsräntorna har sjunkit. Och med anledning av terrordåden så samlades EU:s utrikesministrar till ett extrainsatt möte i Bryssel idag. Sorg, chock och rädsla präglade Bryssel idag. En tyst minut i solidaritet med offren inledde utrikesministrarnas möte och också EU-journalisterna böjde sina huvuden i sorg. Con questo atto criminale si è voluto sferrare un attacco a tutti i nostri valori comuni e alla libertà stessa. Flaggor på halv stång, överallt poliser och pansarbilar. NATO-högkvarteret är stängt och det har varit en febril aktivitet för att skydda valuta och marknader. Euroländerna lovade allt tänkbart stöd. The central banks in the European Union have declared that they will continue to provide liquidity for the smooth operation of payments and settlement systems. Stämningen var spänt uppskruvad när utrikesministrarna anlände för krismötet. This attack happened on the soil of the United States, but it was an attack on all of us. Jag tror framförallt att det är viktigt just nu att Europa visar, och som jag är övertygad om också resten av världen kommer att visa,
att vi är solidariska med USA och att USA kommer att få det stöd som man behöver. Terrorism cannot be fought by a country alone. Terrorism is an international problem. It has to be fought internationally. Och nu ställs också den oundvikliga frågan om USA:s rätt till militär vedergällning. Jag tycker att det är, vi får se när vi vet mer vad det här handlar om för typ av attack. Vi har för lite kunskap än om vilka det är som står bakom. Men det rör sig om en krigshandling. Men vi vet fortfarande inte vad det är som har skett och man ska passa sig för att dra förhastade slutsatser. I ett mycket kraftfullt uttalande lovar EU-länderna ett nära samarbete med USA för att bekämpa den internationella terrorismen. The Union and its member states will spare no efforts to help identify, bring to justice and punish those responsible. There will be no safe haven for terrorists and their sponsors. Den gemensamma säkerhets- och utrikespolitiken ska fördjupas och offrens minne ska hedras med 3 minuters tystnad på fredag som blir en sorgedag i hela Europa. Bo Inge Andersson, utrikeskommentator. Det talas om att världen har förändrats efter terrordåden igår. På vilket sätt? Ja, alltså, du kan ju se det på ett negativt sätt. Vi kommer kanske att det finns ju risk för en övervakningsstat, en polisstat. Det är den negativa sidan av det hela. Men kanske kan vi se mitt i det här eländet som vi ännu inte har fattat, kan vi kanske försöka vaska ut något lite positivt. Vi ser plötsligt Arafat ge blod till förmån för amerikaner. Du hör Gaddafi erbjuda hjälp. Det är alltså har kommit, du ser i EU som, och Europa som tidigare har hållit på att riva bort från USA erbjuder sin solidaritet. Du märker alltså en ny sorts solidaritet med ett USA som ju för många är den mest hatade nationen, ska man inte glömma. Men ändå en solidaritet. Och frågan är om detta kan, om det, man handskas rätt med det, det är en enorm utmaning, kan bilda grunden för en ny solidaritet där vi nu har sett att det är inte hotbilderna från kalla kriget som finns utan det är andra bilder och att vi plötsligt får en gränsöverskridande solidaritet där även faktiskt Libyen och Sudan kan uttrycka sin sorg över vad som händer i USA. Detta är ändå en viss positiv utveckling. Det kan vi komma ihåg. Och USA då? Hur påverkar det här som hänt USAs roll i världen? Ja, USA är naturligtvis djupt skakat, har supermaktstatusen, har på något sätt fått vidkännas ett allvarligt avbräck. Det är en enorm utmaning för George Bush att samla nationen. Men samtidigt, som sagt, det finns solidariteten. Det finns också detta att ska du bekämpa terrorism så måste det ske över gränserna. Och kanske kan USA, som ofta har haft inställningen att det är omvärlden som beror av oss, också inse att USA är beroende av omvärlden. Att det alltså kan bli en, kallar det inte en ny världsordning, men ändå något positivt som kan komma ut om det, om man handskas rätt med det. Tack, Bo Inge Andersson. En av de två försvunna, en av de försvunna svenskarna är i säkerhet, det meddelar utrikesdepartementet idag. Och nu söker svenska konsulatet i New York efter den andra svensken som fortfarande är försvunnen. Jag sitter på 45:e våningen, jag ser hur det bolmar upp fortfarande från attentatsplatsen. Och, men samtidigt i resten av New York så är det ju snarast att det är dött, det är nästan inga bilar, det är nästan inga människor. Det är nästan spöklikt lugn. I resterna efter det som en gång var världens högsta byggnad, World Trade Center, letar man nu efter överlevande. Det svenska konsulatet arbetar dygnet runt för att hjälpa svenskar att hitta sina anhöriga. Igår saknades 6 svenskar, nu har alla återfunnits utom en man i 25-årsåldern som hade sin arbetsplats i World Trade Center. Vi jobbar ju framförallt med att vara tillgängliga, vi försöker förmedla kontakter, vi har öppnat en anslagstavla på vår webbsida där folk kan söka kontakt med varandra. Folk är välkomna hit eller till Svenska kyrkan om de vill ha folk att prata med. Ytterligare 2 svenskar, en man i 35-årsåldern. En man i 35-årsåldern har anmält saknad idag, men det är ännu oklart om han har varit i närheten av attentatsområdet. Det svenska försvaret har höjt beredskapen efter terrordåden i USA, det meddelade överbefälhavaren idag. K-pist beväpnade soldater utanför försvarshögkvarteret i Stockholm visar att Sverige har höjt sin militära beredskap efter gårdagens terrorattack.
Detta är en unik åtgärd som inte har vidtagits sedan Gulfkriget 1991. Och det militära analysarbetet prioriteras nu. Utifrån det analysarbetet så har vi bland annat höjt vår beredskap, vår ledningsberedskap, vår luftövervakningsberedskap och sen även vissa skydd av anläggningar och byggnader. Enligt ÖB skulle Sverige inte ha lyckats skydda sig bättre än USA gjorde igår mot en sån här terrorattack. Det är utomordentligt svårt att så att säga göra en analys av och få grepp över terroristorganisationer som är utomordentligt skickliga och använder sig av självmordskandidater för att genomföra såna här dåd. Men då måste ni tänka om helt och hållet framöver. Vi håller på att tänka om för att klara av såna här hot och risker. Och planläggningen bakom terroristattacken saknar motstycke. Men händelseförloppet väcker oroande frågor, säger flygexperter till Rapport idag. Oerhört skickligt, oerhört disciplinerat, oerhört jävligt. Fyra snälla civilplan förvandlats plötsligt till livsfarliga missiler. En genialiskt djävulsk plan, menar flygexperten Bo Selberg. Jag menar, kommer man med stridsflygplan eller någonting så vaknar ju den amerikanska militären med en gång. Så sen bygger Amerika ett försvar med Star Wars som kostar biljoners dollar som inte hjälper. Och vi kan sopa ut två stycken World Trade Center-byggnader här. Det är helt otroligt. Också Bengt Gravström med sina 39 år som pilot menar att det är uppenbart vilken enorm planläggning som ligger bakom. För det första så måste du ha fyra stycken kapare som har god flygutbildning. Måste rekognosera innan och öva sig på de här platserna. Öva anflygningar mot och för att kunna träffa. De har noga planerat det här att det ska vara blå himmel i stort sett på alla de här fyra målen de hade tänkt sig. För att kunna hitta det. För att även om de kan navigera på satelliter och så vidare så kan man inte gå igenom moln och precis komma ner på de här skyskraporna eller Pentagon. Man måste göra en samordnad attack också för att så fort man vet att det första planet har kraschat så vet ju Amerika om att det kanske är flera på gång då. När planeringen var klar var det bara att vänta på en solig dag och sen kapa planen. Det är enkelt. Det visar sig tydligen att man har ju bara klivit på som vanliga passagerare med photo ID som man måste ha inrikes i Amerika. Det behöver man inte här. Men sen när man kommer upp så är det ju bara att ta fram tydligen knivar eller vad som helst och hota värdinnorna. Man kan sparka in dörren till cockpit väldigt lätt. I Amerika måste ju cockpiten vara låst och värdinnorna har nyckel. I det här fallet var det nya då att man själv kunde flyga så man har inte behövt vara rädd om besättningen. Man kan ha haft ihjäl dem eller slagit dem medvetslösa eller hotat dem. Man kunde inte förmått piloten som sitter i planet att själv köra in i World Trade Center? Absolut inte. Ingen skulle göra det för att ska man ändå döva då kan man lika gärna få en kula i huvudet innan. Va? Man skulle ju då kanske följt kaparens instruktioner, kört mot World Trade Center och så svängt undan i sista stund och kraschat i Hudson River eller någonting. Kapningarna måste ha gått oerhört fort. Det är enda troliga förklaringen till att inget av de fyra planen hann slå larm. Men här finns ett stort frågetecken. Även utan den larmfunktionen så borde flygledningen ändå ha observerat att de här avvek ifrån sin färdplan. Och vad hade man kunnat göra då? Ja, det vet jag inte. Man kunde möjligen skicka upp jakt och försökt avvisa dem eller någonting. Ingenstans i världen har det funnits beredskap för ett sånt här osannolikt scenario. Ja, du, hade vi fått se det här i en Hollywoodfilm så hade vi tyckt att det var en B-rulle, för vi hade inte riktigt trott på det. På SAS Flight Academy, flygskolan, var det förstås också en dämpad stämning idag. Här finns 15 stora simulatorer för flera olika sorts flygplan, där all flygpersonal, också från andra bolag, får träna. Först och främst så blir man väldigt förfärad över det man ser. Och sen kommer vi nästa fråga, det är vem kan tänka sig göra någonting sånt här? Och sen i framtiden, vad kan vi göra för att minimera och undvika de här händelserna? På SAS Flight Academy utbildar man varje år 3000 elever från hela Europa. Här får man lära sig olika slags störningar som kan inträffa. Och flygkapningar är förstås en viktig del. Detta är ju en situation som ligger så långt, långt ut i gränslandet så att det är nästan svårt att öva för också. Utan där tror jag att den preventiva delen är den viktigaste, det vill säga att hindra att de här människorna kommer ombord på en flygmaskin överhuvudtaget. Har du någon gång hört talas om att man använder flygplan som just vapen? Nej, inte sen vi hade andra världskriget och japanerna gjorde detta. Nej, det har jag inte gjort. Scan
Jag är också pilot och flyger i SAS som kapten där. Man är förfärad och man tycker detta är fruktansvärt det som har skett. Och nu får vi se vad alla de utredningar som pågår just nu, vad de kommer resultera till. Och det är självklart så att vi i Europa säkert också kommer att ta del av de resultaten på träningssidan. Och i Sveriges riksdag hölls idag en minnesstund för att hedra offren för katastrofen. Kungafamiljen, företrädare för riksdag och regering, diplomatiska kåren och trossamfunden. Alla kom de med kort varsel till ceremonin i riksdagshuset i eftermiddags. Vad som står klart är att om demokratin inte förmår sätta stopp för terrorismen, så förmår terrorismen sätta stopp för demokratin. Och så nu krävs sammanhållning. Alla demokratiska krafter i världen måste bilda gemensam front mot terrorismen. Under det gångna seklet har Amerika flera gånger visat solidaritet med oss i Europa. Tusentals och åter tusentals amerikaner har dött för Europas frihet. I denna svåra stund är det nu Europas och övriga världens skyldighet att göra sitt yttersta för att tillsammans med USA värna den öppna demokratin som samhällsideal. Vi böjer nu våra huvuden i vördnad inför de medmänniskor vars liv så besinningslöst offrats. Den här sändningen har vi helt ägnat åt terrorattacken mot USA, den värsta i historien. Nu ska vi lämna plats för en väderprognos. Per, varsågod. Tack. Nytt om läget i USA får vi nu i Aktuellt. New York söker efter sina döda. Det kan vara tiotusentals. Boston ikväll. Polisen stormar hotell i jakten på förövarna. Katastrofen i USA kan påverka hela världsekonomin och i Stockholm sörjer de börsanställda sina amerikanska kollegor. Så inom NHL, två klubbrepresentanter från Los Angeles fanns i ett av de kraschade planen. God kväll. Ja, katastrofen i USA dominerar Aktuellt också ikväll. USA dygnet efter terrorattackerna är ett land i chock. Och i New York förbereder man sig på att antalet döda under de raserade skyskraporna kan uppgå till så många som 20 000. The heart of God is deeply wounded tonight. And we are wounded too. Efter en natt i sorg vaknade idag 8 miljoner New Yorkare upp till en förändrad värld. Dagen efter staden drabbats av världens hittills allvarligaste terrordåd. Everybody's looking at each other weird and you know it's not the way we're used to living. I think it's going to change things from now, you know, moving forward here in New York and across the nation, I think. På Manhattan fortsatte räddningsarbetare oförtröttligt arbetet att försöka hitta överlevande i rasmassorna efter World Trade Centers två skyskrapor som kollapsade totalt igår. We do believe that there are still people alive in the rubble. There have been some indications of cell phone communications. Late last night, two Port Authority police officers were taken from the rubble alive and were saved. So the focus now is on search and rescue. We have 18 search and rescue teams down there, more coming from as far away as Puerto Rico. We're not going to give up hope, and we're just going to do everything we can to try to save every life possible. Omkring 40 000 människor arbetade varje dag i World Trade Center. Det är inte känt hur många av dem som fanns kvar inne i skyskraporna när de rasade ihop den ena efter den andra en knapp timma efter att de kapade planen flygt rakt in i dem. The numbers that we're working on are in the thousands. Obviously we hope that's not the case, but the estimate would be
for both of the buildings that although building number two had a chance to clear out, a lot of people probably cleared out of building number two. Building number one had some time to clear out, but there were areas of it that were affected. The best estimate that we can make, relying on the Port Authority and just everyone else that has experience with this, is that there'll be a few thousand people left in each building. Bland de döda i New York fanns minst 200 brandmän som var inne i byggnaden när den kollapsade och 250 vakter eller poliser som också deltog i räddningsarbetet. Tusentals människor skadades och vid New Yorks sjukhus har under dagen samlats människor som hoppas hitta försvunna släktingar eller vänner. We're still looking for Betsy Martinez. She's one of our friend's friend. I can talk. She's one of our friends. She worked at a World Trade Center Tower 1. And she has two daughters. And we haven't heard no response from her, nothing. Antalet skadade är trots allt relativt få. Det kan tyda på att antalet döda är desto större. Ändå började uppstå brist på blod och tusentals New York-bor har tagit sig till blodcentralerna. I just want to try to do something. I know a couple people who have friends who might have been in there and so close by. It's a horrible feeling to sit, you know, in my apartment and so. På en amatörvideofilm kunde man idag för första gången se hur det första av planen slog in i ett av World Trade Centers torn igår eftermiddags. Några minuter senare kom det andra planet. Omkring 260 människor fanns i de sammanlagt fyra passagerarplan som kapades. Samtliga tros ha omkommit i flygkrascherna i New York, Washington och Pittsburgh. Några av passagerarna lyckades använda planets telefoner. He said, I want you to know I love you very much, and I'm calling you from the plane. We've been taken over. There are three men that say they have a bomb. And I said, well, who are they, Mark? And he said, he repeated that he loved me, and he said, I don't think he said, I don't know who they are. He just, he became distracted there as if someone was speaking to him. And he said, it's something to the effect of, it's true. And then the phone went dead. Hela nedre delen av Manhattan söder om 13:e gatan är fortfarande avspärrad. New York försöker finna en vardag igen samtidigt som sökandet efter de som saknas fortsätter. Ja, det var inte bara New York som drabbades. Vi ska till Washington nu, den amerikanska huvudstaden. Delar av försvarshögkvarteret Pentagon förstördes ju när ett av de kapade planen avsiktligt störtades där. Bara den attacken kan ha krävt 800 dödsoffer. Tracy Rowenhorst väntar på det svåraste av besked. Hennes man arbetade inne i försvarshögkvarteret Pentagon. Igår morse fanns han som vanligt på sin arbetsplats. I have contacted every hospital and morgue. I've put my name on every list, including the Red Cross. We have phone trees from people whose families are still remaining in there, or people who used to work with my husband, family and friends as well. Klockan var 20 minuter i 10 när en Boeing 757, kapad kort efter start från Washingtons internationella flygplats, störtade rakt in i byggnaden. My best friend, my lifelong friend, is still unaccounted for. His office is, you can see it where it used to be when you look at the Pentagon. His office was where the hole is. Pentagon, den amerikanska militären, försvarets hjärta, fungerar idag. Här pågår normalt arbete trots bränderna som fortfarande rasar i den västra avdelningen ett dygn efter gårdagens terroristattack. Regeringen fungerar, kongressen likaså. Budskapet från de amerikanska myndigheterna idag är att samhället har klarat påfrestningen, att alla viktiga beslut fortfarande kan fattas, att samhället fungerar normalt, trots flera hundra döda här inne förmodligen och sannolikt flera tusen döda efter attacken mot World Trade Center i New York. Den amerikanska kongressen, som även den evakuerades igår, återgår nu till normalt arbete. Det är samarbete över partigränserna som betonas i denna för nationen allvarliga stund. Säkerheten är höjd, kommer under en tid så att förbli.
Flygplatserna ska öppnas igen, men först sedan säkerhetsrutinerna fått en grundlig genomgång. Den allvarligaste attacken mot USA sedan andra världskrigets Pearl Harbor, sägs det idag. Och frågan är bara, hur kunde det hända? I think the most far-reaching aspect of this is next time anybody gets on an airplane, this is going to be in the back of your mind. Is this airplane going to be hijacked? Is it safe? So I'm sure that there'll be repercussions at the airports, increased security, additional measures that will be taken, hopefully. Men det viktigaste just nu, de tusentals som liksom Tracy Robenhorst väntar och hoppas. I hope that, of course, that he is alive, and that he's coming out soon. This is an enemy who preys on innocent and unsuspecting people, then runs for cover. But it won't be able to run for cover forever. This is an enemy that tries to hide, but it won't be able to hide forever. Jakten är igång. För två timmar sedan slog FBI och polis till mot ett hotell i Boston för att hitta de som stod bakom gårdagens terroristdåd. Tungt beväpnade med bombenhet sökte polisen igenom hotellet. Men hittills är det oklart om någon gripits. Vad som däremot är klart är att USA förbereder sig för att slå tillbaka. And we've got to respond as if it is a war. And we've got to respond in the sense that it isn't going to be solved with a single counterattack against one individual. It's going to be a long-term conflict, and it's going to be fought on many fronts. The military front, the intelligence front, the law enforcement front, the diplomatic front. Och runt om i hela världen arbetar nu USA:s underrättelsetjänst för att först få klart vem som står bakom attacken och var de ansvariga i så fall befinner sig. Överste Jan-Inge Svensson är expert på hur underrättelsetjänsten samlar in och bearbetar information. Man aktiverar sannolikt också alla sina källor. Alltså man sätter upp en så kallad inhämtande plan. Sen aktiverar man sina källor som man har kontakt med ute i världen. Och det kan vara allt ifrån enskilda individer till andra stater som man har samarbete med. Det kan vara infiltratörer, det kan vara olika organisationer där man har så att säga ständigt flödet av information. Lars Moberg med oss direkt nu från Washington. Vad är det senaste i jakten på förövarna? Ja, här kommer nya uppgifter slag i slag faktiskt. Och det allra senaste som jag har hört är att ett tåg har stoppats på Long Island som ligger precis utanför New York. Och ombord på det tåget skulle då finnas någon person, någon passagerare som misstänks ha på något sätt någon koppling till det här som har hänt. Det är det senaste. Sen kan vi säga att det som vi redan nu hörde om polisaktivitet i Boston och att flera personer har tagits in till förhör där, så har uppenbarligen även skett i Florida. Och att polisen arbetar mycket aktivt just nu på flera olika platser i Florida och tar in personer till förhör. Det har sagts att man har tagit in personer till förhör som skulle ha koppling till någon flygskola som det ju finns många av i södra Florida. Vet man någonting om vilka nationaliteter det handlar om det är amerikaner eller om det är utlänningar? Inga sådana uppgifter nu. Lars, fyra flygplan kapades nästan samtidigt. Hur kunde detta ske i ett land som USA med den hårda säkerhetskontroll som finns där? Ja, det är ju det som alla frågar sig idag. Det är ju helt osannolikt egentligen att det kunde hända. Det visar ju att säkerheten på flygplatserna som säkert är större, bättre här i USA än på väldigt många håll i världen ändå inte är tillräcklig. Och redan idag så har det talats om att nu kommer mycket mer rigorösa bestämmelser. Det har sagts att här nu kommer ett totalförbud för knivar ombord på flygplanen. Den typ av incheckning direkt från gatan som är praxis på många flygplatser i USA, det stoppas med omedelbar verkan. Fler poliser ska finnas på flygplatserna, ökad kontroll. Och inga flygplatser ska öppnas överhuvudtaget förrän säkerhetsrutinerna har gått sig igenom. Sen kommer säkert också en diskussion om säkerheten ombord på flygplanen. Hur kan det vara så enkelt att genomföra aktioner ombord på planen? Hur oskyddade är egentligen piloterna som sitter bakom de här tunna dörrarna med ett enkelt handtag som alla som har flugit faktiskt själva har sett? Och hur resonerar man när det gäller USA:s hämnd? Både presidenten Bush
har talat idag och utrikesministern Colin Powell som talade alldeles nyss. De betonar budskapet är väldigt entydigt. Vi ska finna de skyldiga till det här och de ska bestraffas. De ska straffas hårt. Och man kan notera att Bush säger också att vi kommer att slå till mot de som är skyldiga. Men vi kommer även att attackera de som härbärgerat dem. Och det kan man väl kanske se som en ganska tydlig signal till exempelvis afghanistanska talibanmyndigheter i Afghanistan som ju härbärgerar den saudiska terroristen Osama bin Laden. Om det nu skulle visa sig att det är bin Laden som kan bindas till det här, att det är han som ligger bakom, så kan nog det amerikanska svaret bli väldigt hårt mot Afghanistan. Tack Lars Moberg. Ja, hur den här djävulska planen kunde iscensättas är fortfarande en gåta. Fyra trafikflygplan som kapas nästan samtidigt på olika platser i USA och förvandlas till flygande bomber. Och att planens piloter själva satt vid spakarna när flygplanen avsiktligt störtades, det anser svenska kollegor vara helt uteslutet. Det är i den här miljön som svenska piloter förbereds för olika haverisituationer. Varje år simuleras hundratals olika krislägen på SAS flygakademi. Men ingen övning har ens kommit i närheten av det som världen tvingades uppleva igår. Det vi har när vi utsätts för olika situationer, vad det än vara då bråkiga passagerare och kapningar och så vidare. Så målet är att försöka samarbeta, prata med dem och försöka komma ut situationen på ett bra sätt. Men det finns inga patentlösningar på de här fallen, utan det är besättningarna själva som får göra sitt bästa då, men självklart ska man försöka diskutera och komma fram till den lösningen. Men om kaparen är självmordskandidat, finns det ens med i beräkningen? Nej, allting kan ju hända. Nej, det gör det inte. Det är 2 timmar som förändrar världen. Klockan är strax efter 8 på morgonen när 2 plan av typen Boeing 767 lyfter från Boston International Airport med destination Los Angeles. Ombord finns totalt 157 personer. Samtidigt startar också en annan Boeing 757 från New York, destination San Francisco. Ombord finns 45 personer, men inget av planen kommer att nå sina mål. Om man har kapat det väldigt tidigt så förutsätter man då att de här som har tagit över har goda navigationskunskaper. Varför då? Därför att det är inte helt lätt att flyga, även om det är en relativt kort flygning längs USAs ostkust, så är det inte lätt att navigera sig fram till Manhattan i morgondiset. Redan en halvtimme senare noterar flygledningen hur det ena planet från Boston bryter sin rutt och flyger in över centrala New York. Kort därefter följer det andra Bostonplanet samma väg. Känslan man fylls av när man som fackman är ju den maktlöshet när någonting sånt här händer. Har någon tillskansat sig kontrollen över ett flygplan i luften med kriminella avsikter och avsikter att orsaka en katastrof, så finns det väldigt lite möjligheter att undvika det. Boeing-planen har nu förvandlats till flygande vapen och 8.45 störtade första planet in i World Trade Centers ena torn från öster. En vansinnesmanöver som piloten genomför på egen hand utan instrument. Vi har en självbevarelsedrift, mitt kollektiv, och vi testade, vi uttagna efter speciella procedurer och så vidare. Det är mycket svårt att tänka mig att man kan styra rakt in i en skyskrapa på det sättet. När kalabaliken är som störst lyfter ett fjärde plan från Washington mot Los Angeles. Detta sker 9.00 och exakt samtidigt attackeras World Trade Centers andra torn, den här gången från väster. Katastrofen i New York är ett faktum. Det måste vara en väldigt samordnad aktion. Just takten i det gör ju att myndigheterna har inte haft någon som helst möjlighet att agera. Det är väl därför man har kapat de här 4 flygplanen samtidigt. Den djävulska planen fullbordas när planet som lyfter från Washington 9.40 rammar försvarshögkvarteret Pentagon. Det fjärde planet som kapas störtar 10.00 utanför Pittsburgh. Ingen utbildning i världen kunde stoppa de här terroristerna. Reporter var också Rolf Tardell. Runt om i världen har idag uttryckt sympati och medkänsla med USA och med katastrofens alla offer. Så även i Moskva i Ryssland. Där har människor idag sökt sig till USAs ambassad för att framföra sina kondolianser och lägga ner blommor.
Vår korrespondent Per Enrud är nu med oss i Moskva. Per, hur uppfattar ryssarna attackerna på USA? Det jag upplever, det är ju en genuin känsla utav sorg och medkänsla med offren i Amerika. Jag åkte alldeles nyss förbi den amerikanska ambassaden och kunde se liksom att även nu, så fast det är snart midnatt här i Moskva, så står det rätt mycket folk där ute med blommor, kransar och tända ljus. Och president Putin, han har utfärdat en tyst minut till klockan 12 imorgon Moskvatid. Är den här reaktionerna, är de förvånande, eller hur ska man uppfatta dem? Jag tror att lite förvånande är det kanske, eftersom vi har vant oss vid de senaste åren att se en ganska hätsk anti-amerikansk stämning i Ryssland. Men jag tror att det finns en slags förståelse för hur amerikanerna känner sig just nu. Det finns en slags kontakt över Atlanten mellan ryssarna och amerikanerna just nu. Det är faktiskt nästan precis exakt 2 år sedan Moskva drabbades av 2 stycken också mycket förfärliga terrorattacker. Jag tror ryssarna känner lite grann hur det känns i de amerikanska hjärtarna. Hur har det ryska säkerhetstänkandet och agerandet förändrats efter de här attackerna som de själva råkat ut för? Ja, den ryska ledningen har ju sen dess talat om behovet utav operationer mot internationell terrorism. Vart än Putin har rest har han talat om hotet från internationella fanatiska grupper. Och han har varnat för att USA har byggt upp fel hotbild och söker sig, och de har föreställt sig att hotet kommer från vissa elaka länder som Nordkorea och Libyen. Medan Ryssland då menar att det finns extrema grupper som är det riktiga hotet. Och man har i ryska kommentarer kanske en viss känsla av vad var det vi sa, retorik eller man ska säga något sånt där. Man säger nu att ja, titta, det var vi som fick rätt. Det var vår teori som var den korrekta. Tack Per Enrud. Hela arabvärlden i stort sett i alla fall har fördömt dådet i USA. Men samtidigt så kunde vi igår se bilder på palestinier som firade. Det finns en skillnad mellan vad moderata grupper tycker och vad fattiga flyktingar i lägren tycker. Vår utsände har varit på Västbanken för att få en förklaring. Det är lugnt i det Hesjelägret i Betlehem idag. Men igår var en del av flyktingarna ute och firade att Amerika drabbats på ett sätt som människorna här ser som sin vardag. Familjen Laban följer allt på tv, men trots att ett dygn gått nu och omfattningen av terrorn börjar stå klart har inte känslorna förändrats. Taban hada ka Palestina mabsuta li shi li sar. Lainu ihna kull yom bnunadrab bis silah al amriki. Binti inkatlat bis silah al amriki. Så man hoppas helt enkelt att terror ska få USA att vakna och ändra kurs i Mellanöstern. Men det är en reaktion som oroar moderata palestinier som först och främst ser dåden ur ett mänskligt perspektiv. As an academic, as a Palestinian, as a human being, this has been the ugliest picture I have seen in my life. It brings me back to the Middle Ages. It brings me back to the brutality of humankind. And why and for what? Ja, även om alla här beklagar att oskyldiga människor fått sätta livet till på andra sidan Atlanten, så håller samtidigt de flesta Amerika som Israels allierade åtminstone indirekt ansvarigt för ockupationen och det dagliga lidandet. We are talking here about 2 different issues. People are demonstrating since last year, September last year, condemning Israeli war of attrition against the Palestinians and condemning American support to the Israeli policies and practices. This is a fact of life, nobody can deny it, nobody can ignore it, and it will continue. Men distinktionen mellan att kritisera amerikansk politik och fira massmord av oskyldiga i New York och Washington tycks inte ha gått fram till alla här. The street has been ignorant. The street is naive. The street has been used and misinterpreted and does not represent the pulse of the society. Men många på gatan ser den muslimska världens fördömanden av dåden som ett svek, åtminstone i en flyktingfamilj, en familj som troligen talar för många här. والدول العربية كلها دول إذلال دول ت
تعمل لصالح لمصالح امريكا ما بتعمل لمصالح الشعب الفلسطيني. Och att deras egen president Arafat också uttryckt chock och fördömt dåden imponerar inte. السلطه حكومه ضعيفه حكومه ضعيفه فهي بدها تكسب الراي العام العالمي شايف كيف مش حكومه يعني بتصنع وعندها اسلحه وعندها هيك بتقدر تتحدى لكن الراي في الشارع الفلسطيني كنا ضد امريكا. Och så fortsätter myter, fördomar och gammal stammentalitet att låsa positionerna i Mellanöstern. Och så fördjupas misstro och hat snarare än tvärtom. Och lösningen på konflikten här nere tycks avlägsnare än på länge. Mehmet Kaplan, ordförande för Sveriges unga muslimer. Hur förklarar du att palestinier idag kan vara glada över den här terrorattacken? Frågan är ju verkligen korrekt ställd i och med att det här är ett fruktansvärt dåd och omfattningen av det som har skett är ju inte helt klar för oss fortfarande. Alltså det här är ju människor som inte har någonting kvar att förlora. Allting har tagits ifrån dem. Och därmed är det kanske enklare att förstå att reaktionerna blir därefter. Mm. Hur ser du på risken nu att detta kan leda till ökad främlingsfientlighet, ökat hat mot muslimer? Alltså, hotet är ju överhängande och det som har hänt de senaste timmarna och det här dygnet är ju någonting som vi kommer att få leva med under lång tid framåt. Och vi måste alltså agera tillsammans med organisationerna och med staten och myndigheterna för att försöka visa var muslimerna i Sverige står idag. Vad har du själv märkt någonting utav förändrade stämningar? Jag har själv personligen inte märkt någonting, men däremot har jag blivit uppringd av flera medlemmar och muslimer då som har blivit utsatta för olika saker som man direkt kan koppla till de här händelserna. Mm. Vad skulle du vilja säga? Hur skulle du vilja uttrycka din syn och muslimernas riktiga syn så att säga på det som har hänt? Alltså, det här är ju ett grovt brott mot hela mänskligheten och det strider ju mot hela den fredliga andan i de olika religionerna, så att det är bestörtning. Tack för att du kom hit. Tack. Vi fortsätter med fler nyheter med anknytning till terrordåden i USA. Sverige kan ställa upp med en räddningsstyrka på ett 70-tal personer för att hjälpa till vid sökandet efter överlevande i New York. Den svenska regeringen vidarebefordrade erbjudandet till Washington idag. USA har bett Sverige att hålla beredskap för en sån insats i ytterligare ett dygn. Och Räddningsverket kommer dessutom att skicka 3 observatörer till New York för att studera det amerikanska räddningsarbetet på plats. Det svenska försvaret har idag höjt den militära beredskapen efter terrorattackerna. Överbefälhavare Johan Hederstedt uppger att ledningens beredskap skärpts liksom luftförsvaret och skyddet av militära byggnader ses också över. Det här är en mycket ovanlig åtgärd och vidtogs senast i samband med Kuwaitkriget. De amerikanska luftfartsmyndigheterna har ikväll gett tillstånd för några få civila flygplan att lyfta. För övrigt ligger all annan flygtrafik fortfarande nere och det amerikanska luftfartsverket uppger idag att det är osäkert när luftrummet kommer att öppnas för civil trafik igen. Här hemma har säkerheten på Arlanda skärpts. Poliserna på flygplatsen är extra beväpnade och inrikeshallen har en ny säkerhetskontroll upprättats. Alla avgångar till USA från Sverige är inställda tills vidare. Runt om i världen deltog alltså idag människor i amerikanernas sorg och chock. Flaggor vajade på halvstång, ljus tändes i kyrkor. Toppmöten såväl som fotbollsmatcher har ställts in. Och här hemma höll riksdagen en minnesstund som inleddes med en tyst minut för de omkomna. Det svenska kungaparet deltog, statsministern och de övriga partiledarna talade, den diplomatiska kåren och företrädare för trossamfunden fanns också med vid högtiden i riksdagshuset. Också på flera håll, andra håll i landet höll minnesstunder för att hedra terrorattackens offer. På många skolor har man talat om det som hände. Vi slutar med en glimt från Storkyrkan i Stockholm där det nu ikväll hölls en förbönsgudstjänst för offren i USA. Ja, runt om i landet har människor försökt förstå och bearbeta gårdagens fruktansvärda attentat i USA. Många har tänt ljus och lagt ner blommor som här framför amerikanska ambassaden i Stockholm.
Flera kyrkor har också haft öppet och på Rådhusplatsen i Jönköping kallade några av stadens frikyrkor och Svenska kyrkan till en förbön. Jag är här för att be för alla människor som har drabbats av olika skador. Och jag tror att bön kan hjälpa även fast man kanske inte ser resultatet direkt. Och på Engelska skolan Söder i Enskede i Stockholm vajade stjärnbaneret på halv stång idag. Elever och lärare, många amerikaner, samlades i aulan i förmiddags för att försöka fatta det ofattbara. Jag tror inte det går att förklara, för vi själva som vuxna kan inte förstå. Så eleverna kan inte heller fatta bredden och vidden av det som har inträffat idag. Svenska kommunalarbetarförbundet har inrättat en solidaritetsfond för skadade brandmän och anhöriga till de omkring 300 brandmän som befaras ha omkommit under arbetet i de kollapsande byggnaderna vid New World Trade Center i New York. Imorgon genomför LOs medlemsförbund en gemensam aktion och håller en tyst minut för samtliga som dödades vid attackerna i USA. Ja. Här kommer just ett brådskande telegram som säger att NATO ikväll har beslutat att betrakta attackerna mot USA som ett angrepp på samtliga 19 NATO-länder. Detta ses som ett historiskt beslut och innebär att USAs allierade står redo att bistå med den assistans som kan behövas. Där tog det få följder när det gäller en eventuell hämndinsats då från USAs sida. Det skulle väl innebära att alla länderna ska medverka. Och idag har EUs 15 utrikesministrar varit i Bryssel för ett extra inkallat möte och beslutat att ge sitt stöd för att spåra och straffa de skyldiga. Och på fredag har man beslutat att en gemensam sorgedag ska hållas i alla EU-länder. Alla NATO-ländernas flaggor halades till halv stång vid NATO-högkvarteret här i Bryssel i morse. Högkvarteret var delvis evakuerat idag som en försiktighetsåtgärd. Man vet ju inte om det kan komma fler terrorattacker. Det var extra kontroller av alla inpasserande fordon. Det var utökad bevakning också vid andra officiella byggnader här i Bryssel idag. Vid EU-högkvarteret vajade alla flaggor på halv stång. Och nu ikväll samlades det stora Europaparlamentet till en sorgemanifestation. Je vous invite, chers collègues, à respecter une minute de silence à l'intention de toutes les victimes. Tidigare idag extra inkallat möte med EU-ländernas alla utrikesministrar. EUs och militäralliansen NATOs agerande växer nu allt mer samman. Också NATO-chefen var med här. This is an act of solidarity of the European Union and NATO standing together at a day of profound tragedy where the threat and the attack was not on the United States of America but on the civilized world as a whole. EUs ministrar beslöt om åtgärder för ökad flygsäkerhet i Europa och samarbete med USA mot terrorism. The Union and its member states will spare no efforts to help identify, bring to justice and punish those responsible. There will be no safe haven for terrorists and their sponsors. Besluten här idag om samarbete mot terrorism och att de skyldiga ska bestraffas. Det öppnar för europeiskt stöd också för amerikanska militära bestraffningsaktioner. Vi tycker att det är självklart att USA i ett sånt här läge både vill finna och lagföra de som har begått de här handlingarna. Det vill vi alla göra. Sen är det uppenbart att militära medel kan bli nödvändiga. Men det är alldeles för tidigt att säga hur detta ska gå till och vad man kan göra innan vi faktiskt vet vad som har skett. På fredag utlyses sorgedag med tre tysta minuter klockan 12 i alla EU-länder. Det är inte bara de politiska deklarationer som görs för att visa solidaritet med USA i det här ögonblicket, utan att var och en som går på gatan, deltar i dagliga livet, stannar upp mitt i det dagliga livet och visar att man känner med vad de som har drabbats i USA. Jag ska säga apropå telegrammet om NATO-beslutet ikväll, så innebär det inte att NATO-länderna verkligen kommer att inleda en gemensam militär operation. Det sägs att för detta skulle det behövas ytterligare överläggningar och beslut. Nu ska vi gå till vädret. Ja, och vädret, det blir regnigt. Vi påminner om
varningen för höga eller mycket höga flöden i vattendragen i södra och mellersta Norrland. Och värst drabbat är Ljusnan med extremt höga vattendrag. Och flimera regn är alltså på väg. Om vi tittar på en aktuell radarbild så har ju en del regn nu kommit in över östra Norrland, men det späs på ytterligare här från sydost. Så att till imorgon eftermiddag så har vi ett område med regn som täcker östra Svealand och större delen utan Norrland. Ganska svalt som synes, knappt 10 grader i samband med regn i norr. En mellandag i söder här där det kan vara lite gluggar i molntäcket och framförallt uppehåll, men ett nytt regn är på väg in. Och på fredag har det dragit undan. Det blir en mellandag i södra Sverige. Men i mellersta och norra delarna regn eller regnskurar på de allra flesta håll. Och tittar vi sen på lördag söndag så drar ett nytt regn upp över landet. Framförallt över de östra delarna här följs av skurar. Jarl? Tack Stig. Katastrofen i USA. Den har också ekonomiska följder, Bodil. Ja, det har en. Efter katastrofen så har ju, som ledde till börsras världen över igår, så har börserna återhämtat sig något idag. Men det råder stor förstämning bland aktiehandlarna som sörjer kollegor som omkommit i New York. Men det är helt fel prompt. Handelsbankens mäklargolv 14:45. En tyst minut för de som omkom i USA:s finanskvarter under terrorattacken igår. Och likadant gjorde man på handlargolven på banker, fondkommissionärer och börser runt om i Europa idag. Alla har ju kollegor som känner någon som har suttit i de berörda husen eller till och med känner någon direkt, så att stämningen är väldigt tryckt här. Att, våra tankar går ju naturligtvis inte till aktiemarknaden först utan primärt till de som har blivit drabbade i USA. Värst drabbad var investmentbanken Morgan Stanley som hade 3500 anställda högst upp i de kollapsade World Trade Center-husen. Svenska bolag har många hundra anställda i New York i kontor en bit från katastrofområdet. Våra kollegor i New York har ju klarat sig ganska bra, för man har ju inte suttit så nära händernas centrum, utan de har klarat sig förhållandevis bra. Så naturligtvis är de ju skakade och upprörda precis som alla andra, men rent fysiskt har man klarat sig bra. I New York var börsen stängd idag, men här i Stockholm vände kurserna upp efter gårdagens fria fall. Men ser man längre fram ser det dystert ut. Osäkerheten har dramatiskt ökat på marknaden och det brukar inte vara positivt. Och den andra negativa faktorn är också då att konsumenternas beteende i USA är ju det som hållit upp aktiemarknaden och ekonomin i stort. Och det beteendet tror vi kommer att förändras också med tanke på det som har hänt. Vad kan man dra för paralleller till början av 90-talet och Irakkrisen? Ja, de paralleller man kan dra är ju att det också då påverkades privatpersoners och konsumenters beteende. Och det fick också då en väldigt negativ effekt på marknader. New York-börsen är ju stängd idag. Den förväntas öppna imorgon. Vad är avgörande för hur det går där? Ja, det är två faktorer. Det ena är då att man kan identifiera vem det är som har gjort det. Och det andra är då att och kunna konstatera om det här var en isolerad företeelse eller om det kommer att ske upprepningar. Och Stockholmsbörsen stängde på 4,5% upp idag. Även de ledande Europabörserna steg. Frankfurt med 1,4%, Londonbörsen upp 2,9% och Paris steg 1,3%. Tokyobörsen däremot rasade 6,6% och USA är börsen alltså stängda även idag. Och på grund av katastrofen i USA så är handeln med många fonder som har anknytning till USA stängda idag. Gårdagens terrorattack i USA kommer att påverka världskonjunkturen, men meningarna går isär om hur stora effekterna blir. Direkt efter gårdagens terrorattack, rädda amerikaner hamstrar allt de kan komma över. Men håller oron i sig när de amerikanska hushållen blir allt försiktigare med vad de spenderar pengarna på. Och företagen kan komma att skjuta på sina investeringar. Om så sker lär det dröja innan vi får se en vändning i den amerikanska ekonomin. En vändning som många hoppades skulle komma under sista kvartalet i år. USA är ju ändå största ekonomin och ofta då lokomotivet. Så att den uppgång som jag tror vi hade sett där troligen i början här redan tredje kvartalet förskjuts nog något och gissningsvis ett halvår framåt. Vad innebär det för svensk ekonomi? Ja, något svagare tillväxt än vad det annars skulle bli framförallt, så drabbas ju exporten till USA och det är ju ändå 10-11% av export som går dit. Flera bedömare tror att USA nu går in i en lågkonjunktur och att hela nästa år kan bli ett förlorat år. Många skuldtyngda amerikanska företag kan då få svårt att klara sig. Andra ekonomer är inte fullt lika pessimistiska. Jag tror att det här förskjuter kanske scenariot
3-4 veckor eller något sånt där, men inte mer. Det finns ju nu så till att börja med en väldigt stark genomslagseffekt och människor och företag och investerare är paralyserade. Men efter ett tag så kommer man tillbaka så att man måste göra en hel del affärer ändå som man hade tänkt från början. Och alla har ett intresse av att komma tillbaka till business as usual. Han tror att det enda som kan komma att påverkas påtagligt är oljepriset som kan stiga rejält om utbudet minskar. Samtidigt så gissar nu flera ekonomiska bedömare att åtskilliga av världens centralbanker sannolikt sänker sina styrräntor för att dämpa den ekonomiska oron och motverka en konjunkturnedgång. Och då ska vi till New York där vi har med oss Bengt Göransson på telefon. Bengt, vad händer i finansmarknaden i New York idag egentligen? Man kan säga att finansvärlden här befinner sig fortfarande i ett ohyggligt chocktillstånd. Värre än vad som egentligen syns på ytan här. Nästan alla som jobbar här har någon vän eller till och med familjemedlem som nu försvunnit i betongmassorna här. Hela området är avstängt. Det finns ännu inga besked om när New York-börsen och Nasdaq-börsen väntas öppna igen. Det finns bara rykten om imorgon, men inga officiella besked. Och det väntas komma inom en timme, 45 minuter kanske. Tack Bengt Göransson direkt ifrån New York. Osäker alltså när New York-börserna öppnar igen. Ja. Och senaste nytt enligt telegrammen från USA är att den amerikanske presidentens flygplan Air Force One kan ha varit ett av terroristernas mål, det säger utrikesminister Colin Powell ikväll enligt AFP. Åsa Broberg på sportvärlden påverkas också av terrorn. Ja, naturligtvis, och det på flera sätt. Två representanter för NHL-laget Los Angeles King exempelvis fanns med på ett av de plan som kraschade mot World Trade Center. Fler idrottsevenemang runt om i världen har ställts in och oron inför de kommande olympiska spelen är stor. Vi har träffat SOKs generalsekreterare Gunilla Lindberg på plats i Salt Lake City. Vi tittar på Sportnytt 10 minuter i 10. Nu blir det regionala nyheter. Allt fler pekar nu ut Saudien Bin Laden som ansvarig för attackerna mot USA. 22.10 i ettan startar ett dokument utifrån där vi kan ta del av en unik intervju med honom. Nu, Aktuellt. Huvudmisstänkt för terrordåden ikväll utpekar USA Usama bin Laden. Nära 5 000 saknade i New York, men fortfarande hittas överlevande. Vattnet stiger i södra Norrland. Militär sätts in mot översvämningarna. Katastrofen i USA kan leda till högre försäkringspremier i Sverige. Peter Forsberg kan få vänta på sin comeback. Oklart om det blir några matcher i Stockholm för Stanley Cup-mästarna. God kväll. Vi ska börja direkt i Washington. För en timme sen framträdde USAs utrikesminister Colin Powell på en presskonferens och förklarade att USA nu anser sig veta vem som ligger bakom terrordåden i New York och Washington. Looking at those terrorist organizations who have the kind of capacity that would have been necessary to conduct the attack that we saw on the 11th. We haven't yet publicly identified the organization we believe was responsible. But when you look at the list of candidates, one resides in that region. Ja, vi har alltså inte offentligt identifierat organisationen vi tänker på, sa Colin Powell. Men hur ska man tolka det här uttalandet, Lars Moberg? Är det ett utpekande av Bin Laden? Ja, visst. Colin Powell fick frågan direkt sen av en journalist på presskonferensen. Menar ni Bin Laden? Ja, säger Colin Powell. Varför Bin Laden då? Ja, här har ju pågått en massiv, enorm undersökning, ett utredningsarbete med tusentals inblandade sen i tisdags som redan har fått upp spår som kanske ska visa sig avgörande. Och det handlar ju om att man har kollat passagerarlistor, man har hittat hyrbilar lämnade på flygplatser, man har kollat registrerade telefonsamtal, kreditkortsanvändning. Det är massor av olika sätt som polisen arbetar på. Och det här leder i flera parallella fall leder det till Florida och till personer bosatta i Florida.
och personer som har koppling till flygskolor. Myndigheterna här menar ju att kaparna som kapade de här planen och flög dem in i World Trade Center mot Pentagon var inte bara kapare, de var piloter, de var USA-utbildade piloter. Och det leder till personer med saudiskt ursprung, någon från Egypten, någon från Förenade Arabemiraten. Och nu alltså enligt utrikesministern så leder det vidare till mannen som man har talat om hela tiden. Den saudiske terroristen som finns i Afghanistan, tror vi, Osama bin Laden. Paul sa också vid den här presskonferensen att USA nu har haft kontakt med Afghanistans grannland Pakistan. Vad betyder det? Ja, det är väldigt intressant. Nära kontakter har pågått under det senaste dygnet och flera kontakter ska nu tas inom den närmaste tiden, inom de närmaste timmarna. Pakistan är en garant för talibanerna i Afghanistan. Det är Pakistan som har skapat talibanerna. Talibanerna har studerat på koranskolor i Pakistan. Pakistan har som enda land en ambassad inne i Kabul och i Islamabad. Vice versa finns en talibansk beskickning. Men viktigt att notera, den regim i Pakistan, i Islamabad, som skapade talibanerna, den finns inte riktigt längre, för att premiärministern där som hette Nawaz Sharif, han störtades för några år sedan i en militärkupp. Och om nu den nya ledaren som heter Musharraf i Islamabad, om han säger att han vill samarbeta med USA för att stoppa terrorismen, då ger det USA nya och intressanta möjligheter till påtryckningar mot Afghanistan. Och kanske, vem vet, kan leda till en utlämning av bin Laden. Det är bara en spekulation, men det här är väldigt intressant. Man undrar ju då, när kan USAs vedergällning komma? USAs vedergällning kommer, och den kommer när man här anser sig ha tillräckligt starka bevis som leder fram till en attack mot kanske då Afghanistan och bin Laden. Men under tiden nu, medan den här utredningen fortfarande arbetar, den har ju bara arbetat i några dagar, och det är väldigt tidigt än, så pågår ett aktivt arbete från Vita huset med att skapa en internationell samling mot terrorismen, en koalition mot den internationella terrorismen. Och här har ju presidenten Bush redan fått med sig NATO, men även Ryssland, som säger sig vilja samarbeta med USA kring de här frågorna. Det är också väldigt viktigt, för Ryssland har ju helt andra kopplingar, både geografiska och andra förbindelser med länderna i det här området, länder som Iran och Irak, och en geografisk närhet också via sina tidigare sovjetrepubliker, Tadjikistan och i det området med Afghanistan. Så att det pågår en internationell samling mot terrorismen, och när USA har tillräckligt mycket på fötterna, då kommer nog vedergällningen. Tack, Lars Moberg. Jakten på terroristerna är den största polisutredningen i USAs historia, det sa den amerikanska justitieministern John Ashcroft ikväll. Ett 50-tal personer anses ha planerat och utfört attackerna. Minst 18 kapare fanns på de fyra flygplanen, och flera av dem ska ha fått pilotutbildning i USA. Florida i morse, svensk tid. FBI-agenter söker igenom ett hus där man tror att några av flygkaparna bott. Och nätet dras nu åt. Sammanlagt misstänks ett 50-tal personer vara inblandade i attackerna i New York och Washington, och flera personer har gripits. I vad som betecknas som den största polisjakten i amerikansk historia deltar nu 4000 agenter och ytterligare 3000 experter enbart från den federala polisen FBI. Till det kommer vanlig polis och underrättelsetjänst i en lång rad länder som nu hjälper till i jakten på terroristerna. Well, we know that there were four episodes, and we know that the individuals who committed the crimes perished in the criminal act of war. I don't want to frame this as merely a criminal act. This is an act of war against the United States. And we know that there had to be ground support and coordination. FBI har utgått från passagerarlistorna och bland annat funnit kreditkortsnotor på det här hotellet i Boston. Kaparna tros ha opererat i fyra mindre celler, och amerikanska myndigheter bekräftar nu att åtminstone en terrorist på varje kapat flygplan hade fått flygutbildning i USA. Dessutom uppges en av kaparna tidigare ha arbetat som pilot. Ännu finns inga bekräftade uppgifter om de personer polisen misstänker. Men tydligaste spåret är den här mannen, Mohammed Atta.
Enligt tidningen Miami Herald fanns han med ombord på det första planet som körde in i World Trade Center. Enligt uppgifter i amerikanska medier har polisen bundit honom och ytterligare kumpaner till den bil som hittades under gårdagen utanför flygplatsen Logan i Boston. I bilen fanns bland annat Koranen och flygmanualer på arabiska. Och genom att sedan söka sig bakåt har polisen lokaliserat det hus där Mohammed Atta bodde i Venice i Florida. Sheriff's Department, anybody home? Härifrån cyklade Atta och hans rumskamrat till flygskolan Huffman Aviation. Där fick de lära sig att flyga mindre flygplan. Enligt flygläraren på skolan ville de dessutom gå vidare och lära sig flyga större plan. We learned yesterday that they went November to a flight school around Pompano Beach to do jet training. So apparently they had training after us. Innan Mohammed Atta och de andra misstänkta flyttade till Florida ska de ha bott i Hamburg. På uppmaning från FBI undersökte tyska polisen i natt en lägenhet på Marienstrasse där de misstänkta ska ha bott. En kvinna togs med till förhör. Die Nachbarn haben uns mitgeteilt, dass dort in dieser Wohnung circa 5 Personen arabischer Herkunft gewohnt haben. Dort standen verschiedene Namen an der Tür. Man hat aber keinen Kontakt zu den Leuten gehabt. Also sie sollen viel aus dem Koran gelesen haben, sich auch in arabischer Sprache unterhalten haben. Welche Personen das genau waren, das müssen wir jetzt herausfinden anhand von Fotos, eventuell anhand von Spuren, die wir in der Wohnung finden können. I Tyskland har polisen även gripit en person som arbetar på en flygplats. Han ska ha befunnit sig tillsammans med flera av de misstänkta i en annan lägenhet. Och enligt Hamburgpolisen ska en så kallad cell med flera fundamentalistiska islamister ha verkat i Hamburg innan de tog sig över till USA. I kväll har alltså USA pekat ut den saudiske miljardären Osama bin Laden som huvudmisstänkt för terrordåden. Och med från London nu är Magnus Ranstorp, terrorist och Mellanöstern-expert. Hur ser du på det här utpekandet? Har USA rätt? USA har rätt, men man använder Osama bin Laden som en symbolisk täckmantel för en rad olika grupper och individer som ingår i hans nätverk. Som sträcker sig framförallt från Egypten som ingår i hans högsta ledarskap och även Algerien. Men det sträcker sig ett dussintal länder där han har haft ett inflytande. Så att det har varit klart på ett tidigt stadium om att strålskassarna snart skulle peka i hans riktning. Kan man säga att det är han som är hjärnan och som ger order om sån här dåd? Jag tror omfattningen på detta hade betydat att han har varit med och sanktionerat, men det är också hans högsta löjtnanter, och det innebär också att det räcker inte bara att gripa bin Laden utan även ett 20-tal andra i högsta ledarskapet som sitter i Afghanistan och använder Afghanistan som fristad. Men det finns många andra grupperingar som florerar runt omkring som har fötts fram av Afghankriget och som har florerat i Bosnien, i Kashmir, i Tjetjenien men också i hela Nordafrika. USA anklagade honom för attentaten mot amerikanska ambassader i Tanzania och i Kenya för några år sedan. Varför skulle han nu utföra eller beordra de här dåden i USA? Jag tror jag sa på Aktuellt vid det tillfället att dels så hade man inte tillräckligt mycket med underrättelsetjänstinformation för att få tag i honom eller att få ihjäl honom med missilerna. Men det är som att sticka in en hand i en getingbo. Han kommer att slå till dubbelt så hårt nästa gång. Och det här har han planerat under en lång tid som vedergällning. Om man nu hittar bevis, och det anser man sig tydligen då ha för att det är han som ligger bakom, hur ska USA och kanske också NATO göra för att komma åt honom nu? Ja, jag tror att man väntar till att man har tillräckligt mycket med bevis för att använda den militära makten. Jag tror att det kommer bli en kombination av olika slags ingripande. Dels specialstyrkor, inga markstyrkor, men specialstyrkor för att försöka tillfångata honom och frakta ut honom. Dels enorm påtryckning på Pakistan. Pakistan har en enormt viktig roll. Dels eftersom han har tränat där och många av hans medlemmar har varit verksamma där. Men också i och med Pakistans viktiga politiska relation med talibanregimen. USA har ju försökt att bomba hans läger i Afghanistan tidigare men misslyckats. Varför har man inte sedan dess försökt lokalisera honom, infiltrera hans organisation, nätverk och så vidare?
Man har, det har varit en klappjakt bakom kulisserna. Framförallt hade man en rad olika möten innan det här skedde. Man var väldigt oroliga över vissa tendenser som fanns inom Al-Qaida, hans organisation. Det fanns tecken på att någonting skulle ske. Och man har svårt att lokalisera honom eftersom det är nästan helt omöjligt att infiltrera organisationen. De har bra underrättelsetjänstinformation och försvarar sig ganska bra där de befinner sig. När vi nu ser på vad som har hänt i USA, de här terrordåden, förhållandevis enkelt utförda. Vad kan man då säga om USAs förberedelser för att förhindra sånt här? Vad har man gjort för fel? Ja, man har inte sett signaler. De här signalerna fanns redan 1993 då Ramzi Youssef var delaktig i bombdådet mot World Trade Center-byggnaden. Han planerade att ta ner 12 flygplan och det får man ut när man arresterade honom i Filippinerna. Vidare så anses GIA också haft planer 1994 på att man skulle störta ett plan man kapade över centrala Paris. Problemet har varit just den här svaga länken med den civila luftfarten, att det kan bli levande missiler och man har inte tillräckligt mycket med flygsäkerhet in i USA. Där är bristen. Och man har planerat framförallt bara på att inrikta sig på katastrofal terrorism som involverar kemiska, biologiska och kärnvapen. Men som den här incidenten visar så kan man använda billiga, enkla, konventionella medel för att få en sån enorm tragedi. Tack Magnus Ranstorp, med oss direkt ifrån London. Ja, så till räddningsarbetet i New York. President Bush ska besöka New York imorgon, har han sagt. Drygt 2 dygn har gått efter terrorattacken mot World Trade Center. Idag uppskattas antalet döda till nära 5000. Men fortfarande grävs människor fram levande ur ruinerna. Ikväll bland annat 5 brandmän. De hade suttit i en brandbil och klarat sig. Sveriges Televisions Marie Nyreröd följer räddningsarbetet på plats och hon har också träffat en svensk som med knapp nöd klarade sig oskadd från katastrofen. Han har knappt sovit på 2 dygn nu, Marcus Serlander från Härnösand. Han arbetade på en revisionsfirma i byggnaden närmast World Trade Center när det hände. Jag befann mig i World Financial Center nummer 2 då, som ligger mitt emot denna byggnad som är den norra skrapan av World Trade Centers. Och befann mig på 15:e våningen vid krascharna, vid båda krascharna faktiskt. Och vi har då fönster österut. Så att jag antar att vi såg ju sidan på explosionen egentligen. Och att det brann då. Första skrapan träffades väldigt högt uppe, minns jag. Hur märkte du att något hände? Jag var på väg och hämta kaffe. Jag hade precis ställt ner min laptop då i huset. Och jag hade egentligen inte kommit längre ifrån än kanske 20 meter från fönstret, men jag hörde ändå inte explosionen. Det hände ganska mycket i New York, Anton. Det kan vara lastbilar och det kan vara grejer. Vilket gjorde att jag hade inte reagerat på något speciellt ljud, men jag förstod att det hände någonting då när alla sprang. Och då började vi se hur människor från andra sidan av byggnaden kliver ut eller hoppar ut. Jag ser dem inte uppe vid kanten. Vi var ju på 15:e våningen och de här byggnaderna är enormt höga och första olyckan hände väldigt högt upp. Så vi såg dem egentligen när de var halvvägs. Så skillnaden man såg på något sätt var att kropparna, de kroppar jag såg då, de föll mycket fortare än allt annat material. Materialet ofta seglade på ett annat sätt. Men när det kom en kropp så gick det väldigt fort och det såg helt overkligt ut. Jag trodde kanske att de kropparna som kom då hade ramlat ut ur huset, att det var ett drag av explosioner eller dylikt. För det brann ju också fruktansvärt. Men så här efteråt så har man förstått nästan då att de kanske hoppade också naturligtvis. Och då sprang jag, konstigt nog så sprang jag faktiskt och försökte hämta min dator. Och jag hittade inte min, jag var så panik så att jag hittade inte vart jag hade ställt datorn 10 minuter innan eller vad det var. Så jag sprang runt där och letade och folk var hysteriska och de slet i sladdar och de förstod att det här kommer bli långvarigt och så de ville ha med sig sina grejer. Det är konstigt att man reagerar på det sättet. Sprang också mot hissarna då och vi tog oss ner för byggnaden. Jag åkte faktiskt hiss, vilket också sen efteråt kanske förvånade mig då att vi tog det, men och det var, hissen stannade på varje våning. Den stannade precis hela tiden för att alla ville ut ur den här byggnaden. Och det jobbar väldigt många människor i World Financial Center. Jag tror att, jag vet inte hur många vi är inne där varje dag och det är fler företag där också som sitter. Men alla ville ner, vissa sprang i trappor
och man kände att det gick inte fort nog. Och då tänkte jag för mig själv, jag tänkte, om vi har den här paniken, vad har de för panik i World Trade Center? Jag vet inte, jag tror inte att jag fortfarande har fått chocken. Jag tror inte det. Jag är lite för lugn för det och det känns fortfarande väldigt overkligt. Jag tror att det kommer. Det har varit svårt att sova. Det har varit svårt att somna. Jättesvårt. Det är en strålande vacker New York-dag, men söderut täcks himlen ännu av rök. New York-borna har tröttnat på att sitta inne och följa det som händer på tv och idag verkar alla vara ute på gatan. Många söker sig ner mot avspärrningarna vid katastrofområdet av nyfikenhet eller för att visa sitt stöd. I can't give any blood because I'm not type O and they have enough blood. And I just want to show support for the people that are helping. These people are dealing with the unimaginable and I can't help them there, so I'll show support like all in New York City. Andra hoppas ännu på att hitta saknade anhöriga. I came to see if you know, different news casting you know, channels will take a picture of my almost a son, you know, so we can find out more about him. We haven't heard from him since yesterday when he left for work. Ja, här står ambulanserna i långa rader. De är sysslolösa. Det borde ju vara ett gott tecken, men det är det inte. Det betyder helt enkelt att inga levande längre hittas i rasmassorna. Tell me what you saw there. A lot of body parts, a lot of body bags, a lot of very tired people, people working really, really hard. A lot of heroes down there. They're just trying to safely remove the rubble, the heavy steel. They're cutting a lot. They're using a lot of construction workers. Dogs. They're going where the dogs smell people, and you know, going as fast as they can and still being safe. So right now they're getting a lot of fresh people in. Everybody's tired from the overnight, and they're just trying to keep it going. Nu är det grävskopor och byggarbetare som efterfrågas för att röja i rasmassorna. Och de kommer från hela landet som volontärer. I'm waiting with all these other union men here. You got 608 carpenters, you got the iron workers. Right now they're asking for the iron workers because they got a ton of steel to cut. I'm local tree, IBEW, and we're just waiting here and we're just on standby, you know? And they're just filling us in as we know, you know. Like I said, right now they're looking for iron workers to cut. They're going to take them down in a bus load, and then everybody else is just waiting for further instructions from these guys over here, you know. Och de som inte kan gräva donerar mat, vatten och kläder till räddningsarbetarna. Nationalismen växer, men det finns också de som kommer fram till oss och vill varna. I'm very, very concerned that in all of the horrible things that have happened, that this country is about to jump in and start dropping bombs on people all over the place. And I don't think that that's the answer. I don't know what the real answer is, but I think that America needs to at least have a few voices that say that we should stand above the horror that's been done and not drop bombs. Och ikväll kommer rapporter om att American Express-byggnaden på södra Manhattan, inte långt från World Trade Center, har evakuerats ikväll. Man anser att det finns risk att den ska störta samman. NATO-länderna har beslutat att betrakta terrordåden i USA som en attack på samtliga medlemsländer i alliansen. Det beskedet kom igår. Men ingen planering av militära bestraffningsaktioner pågår ännu, säger man i högkvarteret. Allt hänger på vad USA begär av NATO. Vem eller vad är fienden? Kan såna här militära medel överhuvudtaget användas för att straffa och stoppa de som låg bakom terrordåden i USA och förhindra att det upprepas? Här vid NATO-högkvarteret i Bryssel har alla medlemsstater uttalat att terrordåden i USA ses som en attack mot alla medlemmar. Men hur USA och NATO-alliansen ska svara, där råder det osäkerhet. Det säger Sveriges ambassadör här vid NATO-högkvarteret. Alla inser nog att det här är en väsentlig förändring av situationen i världen. Alla kommer att behöva se över sitt skydd.
alla kommer att behöva konstatera, det har vi redan gjort, att det som nu händer i USA, det kan lika väl hända i något annat land. Alla måste inse ännu tydligare att internationella terrorismen är internationell och att målet finns hos oss alla. Och här i NATOs högkvarter betonar NATO-talesmännen att NATO i dagsläget inte planerar någon militär insats. Allt hänger på vad USA begär. NATO does not at this moment is not engaged in preparing any sort of military operation for another simple reason. We don't know what the objective would be. So before you start planning, you have to have at least some idea of what your objective is, and we don't know that. The United States may decide not to call upon allies for assistance. They may decide that what they need, actually, it's only indicative, but maybe only overfly authorization. So we're not at the stage where we're planning anything now. Och idag vill ingen här vid NATO-högkvarteret prata om konkret planering av bestraffningsaktioner. Och det är i dagsläget svårt att se hur en sån bestraffningsaktion skulle se ut. För bombningar som urskillningslöst skulle drabba civila i storstäder och stora landområden, det skulle väcka kritik. Och målinriktade aktioner mot bara de ansvariga bakom terrordåden, ja, det är mycket svårt. Ja, det finns mer att rapportera från USA, Ann-Britt. Ja, en av de två svenskar som befarades ha omkommit i New York hörde idag av sig till Sverige. Enligt det svenska utrikesdepartementet är det en kvinna som är bosatt i närheten av World Trade Center. En 25-årig man som hade sin arbetsplats i World Trade Center saknas dock fortfarande. Delar av det amerikanska luftrummet öppnades för civil flygtrafik i eftermiddags. Det kommer dock att bli begränsningar i flygtrafiken eftersom vissa flygplatser inte klarar de hårdare säkerhetskraven. Kraven innebär bland annat att beväpnade civila vakter på inrikesflyget och totalt knivförbud. Imorgon fredag stannar Europa i 3 minuter. EUs statschefer har enats om att utlysa fredagen den 14 september till allmän sorgedag. Mellan klockan 12 och 12.03 uppmanas medborgarna i EUs medlemsländer att med 3 tysta minuter stödja det amerikanska folket i sorgen efter de tusentals människor som dödats i attentaten. Andra nyheter nu. Det konservativa partiet Tories i Storbritannien har ikväll utsett Ian Duncan Smith till ny ledare för partiet. Han hör hemma på partiets högerflygel och är känd för att vara Europaskeptiker. Han fick knappt 156 000 röster i en medlemsomröstning mot den andra kandidaten Ken Clarks drygt 100 000 röster. Så till översvämningarna i Sundsvallsregionen. Idag sattes militär in i kampen mot de stigande vattenmassorna i Ljungan. Och samtidigt väntas nu mer regn i området. Flödet i nedre Ljungan har ökat dramatiskt det senaste dygnet. Här vid Matfors kraftstation tappas nu 860 kubikmeter i sekunden. Vatten som hamnar i sjön Marmen en dryg mil väster om Sundsvall. Här är vattnet drygt 2 meter över normal nivå just nu. Bengt Persson, som drabbades av översvämningar även i fjol, är nu rädd för att hans murade grund på huset inte står emot den här gången. Det kan ju bara smälla till sig, eller att väggen tippar in. Jag ringde till räddningstjänsten och ville de skulle kolla liksom vad som var nyttigast, men jag har inte hört någonting. En dryg kroppslängd över normal nivå är vattnet alltså nu. Bara det senaste dygnet har vattnet nästan stigit 70 cm i Marmen. Och ingen kan säga hur det ser ut imorgon eller nästa dag. Men SMHI pratar om regn i 9 dagar. Hur långt tror du den här vallen eller muren ni har byggt då räcker? Ja, några dagar till i alla fall. Och vi ser om vi måste förstärka den igen. Ser du något slut på det här? Nej, det gör jag inte. Inte som det låter på SMHI. Ja, Per Holmgren, sådana här översvämningar såg vi förra året i samma område. Vad beror det på? Ja, både förra sommaren, slutet på sommaren och nu så har vi ungefär samma vädersituation. Lågtrycken kommer ner från kontinenten, innehåller lite mer värme och därmed också mer fuktighet än de här vanliga lågtrycken som kommer utifrån Atlanten. Och det är därför det kan bli så här pass stora nederbördsmängder och envist fastlåst väderläge. Blir det här vanligare i framtiden?
Ja, de här flödsituationerna som vi har nu, de är alltså på vissa plats vad man brukar kalla extremt höga. Det vill säga en återkomsttid på ungefär en gång på 50 år. Och nu har vi nästan i samma område fått uppleva det två gånger i rad. Och då kan man verkligen börja undra. Och det är verkligen den här typen av vädersituationer som vi ser i klimatmodelleringarna. Att det kommer bli vanligare. Det kommer inte inträffa varje år. Men istället för var 50 år kanske var 10 år i framtiden. Och regnet verkar fortsätta. Du får berätta mer i prognosen. Jag ska göra det. Och när det gäller de små och medelstora vattendragen så är det framförallt här i Medelpad och omkring där som vi har de största problemen med höga eller mycket höga flöden. Men i de större älvarna så är det framförallt här i Ljusnan som det är extremt höga flöden. Och även på många andra platser, alltså höga flöden, mycket höga flöden ska jag säga som vi ser på den här bilden. Och lägger vi till de älvarna som det är höga flöden i, ja, då ser vi att vi täcker så gott som hela södra och mellersta Norrland och en del platser kring Siljan också i nordligaste Svealand. Mycket information på den här bilden, ni kan titta lite noggrannare på den på vår webbsida på svt.se/vader. Och som sagt, det kommer att bli värre under de närmaste dagarna. Vi kan väl smygtitta på sammanfattningen av femdygnsprognosen redan så här inledningsvis och ser då att det framförallt i ett område här i mellersta Norrland i de östra delarna blir stora nederbördsmängder, 20-40 mm lokalt ännu mer. Och då är ändå inte den nederbörd som vi kommer få nu i natt medräknad. För som vi ser här på radarbilden så har vi flertal regnområden som täcker landet och framförallt så har vi ett ganska kraftigt regn som precis nu har tagit sig in här emot mellersta delen av Norrlandskusten och det här fortsätter sen vidare norrut. Och det som styr vädret just nu är alltså ett mäktigt lågtrycksområde som täcker hela Nordeuropa. Vill man ha sol och värme, ja, då måste man ta sig ner här till Medelhavsområdet där fortfarande sommaren dröjer kvar. Men uppe hos oss så börjar det bli allt mer höstlikt och det här mer sammanhängande regnet som just nu alltså är på väg in mot södra Norrlands kustland, det drar sig nu under det närmaste dygnet upp över mellersta och efterhand också norra Norrland. Följs imorgon av halvklart till mulet väder även i södra Sverige, men här handlar det mest om en del lokala regnskurar. Men redan till på lördag så är det dags för nästa mer sammanhängande regn att komma upp över södra Sverige. Troligen kommer det beröra Östersjölandskapen. Det är lite osäkert exakt vilken bana det här tar. Möjligen kan det gå lite osligare i sådana fall, kanske främst beröra Östersjön och Öland, Gotland. I Norrland dröjer kvar en del regnskurar och sen är det då dags för nästa regnområde. Det här kommer in västerifrån istället och drar under söndagen upp över främst Götaland och Svealand samtidigt som det andra regnet då tar sig upp över mellersta och norra Norrland. Och i början på nästa vecka så fortsätter det ostadiga vädret. Ett regn ligger kvar här uppe över norr och ett annat kommer in västerifrån. Lite osäkert exakt vilken bana det tar. Och sammanfattar vi det här så får vi dygnsmedeltemperaturer i hela landet på 10 grader eller lite drygt det. Och som sagt, nederbördsmängderna blir störst här i ett stort område vid mellersta Norrland. Lokalt i alla fall kan det säkert handla om närmare 50 mm. Ja. Och terrorattackerna i USA, de återspeglas i AI-ekonomi ikväll också. Ja, det gör de. För fortfarande går det inte att göra affärer i många fonder och fondhandlarnas branschförbund vill nu ha klarare regler för hur fondhandel ska fungera efter katastrofer som den i USA. Många kunder vet inte vad de ska göra när handeln kommer igång igen. Det här är ju väldigt svårt där. Ja, nej. Känner du rådvill? Ja, det tycker jag. Det tycker jag man ska vara också. Vara försiktig i varje fall. Ja, flera rådvilla bankkunder har de senaste dagarna hört av sig. Men för den som har fonder som är inriktade helt eller delvis på USA så har det varit svårt att slutföra affärer. Detsamma gäller vissa asiatiska fonder. De flesta banker och fondhandlare har valt att endast ta emot sälj- och köporder men inte behandla dem förrän börserna är igång på nytt. Eftersom världens största aktiemarknad nu är stängd, den amerikanska aktiemarknaden, så kan vi helt enkelt inte räkna fram en relevant andelskurs på flera fonder. Det vore att, så att säga, gynna några andelsägare på andras bekostnad. I en tredjedel av Handelsbankens fonder så slutförs nu inga affärer. Det är bara om fonderna har 10% eller mindre av innehavet placerat i USA eller på stängda asiatiska börser som affärerna slutförs. Där gör vi då
en uppskattad justering på exempelvis de amerikanska värdepapperna utifrån vad som har hänt. Varför kan ni inte göra det om det innehavet är mer än 10% exponering? För att vi tycker att då slår det så pass mycket på andelskursen. Det här är, har fonden någon procent bara, så tycker vi att vi kan leva med den uppskattningen. De flesta fondbolag har samma 10%-regel som Handelsbanken. Men några enhetliga riktlinjer finns inte. Tillsynsmyndigheten Finansinspektionen har endast sagt att varje fondbolag ska tolka sina egna bestämmelser. Och branschföreningen anser att den av konkurrensrättsliga skäl är förhindrad att sätta upp enhetliga regler, men efterlyser ändå sådana. Det pågår en översyn av lagen och vi hoppas att det kommer i framtiden. För det är klart att när sånt här händer så önskar man ju att man ska kunna vända sig till sin tillsynsmyndighet och få hjälp. Följer då bankerna och fondbolagen de bestämmelser som de själva har satt upp då de inte slutför affärer i många utländska fonder? Ja, det är en fråga som kan bli aktuell för Finansinspektionen att granska. Men ännu inget sånt beslut fattat. Katastrofen i USA kommer att kosta mångmiljardbelopp för de inblandade försäkringsbolagen. Och detta kan på sikt leda till höjda försäkringspremier även för svenska konsumenter. Terrorattackerna i USA har medfört vad som betecknas som den största enskilda försäkringsskadan någonsin. Enligt försäkringsbolagens egna uppskattningar kommer ersättningskraven att ligga på mellan 100 och 400 miljarder kronor. Och det här påverkar inte bara de försäkringsbolag som direkt försäkrat de förstörda husen, företagen och flygplanen. Utan en kris tonar nu upp sig för hela den globala försäkringsbranschen. Enorma fastigheter som World Trade Center har mycket omfattande försäkringar. Och för att sprida sina risker är de inblandade bolagen i sin tur återförsäkrade i flera led. Effekten av katastrofen kommer därför att spridas bland försäkringsbolag över hela världen. Återförsäkringar kommer antagligen att bli dyrare. Det kommer att påverka hela branschen. Även svenska försäkringsbolag är alltså återförsäkrade i de internationella jättar som är inblandade i katastrofen. Och risken är att återförsäkringspremierna nu höjs, vilket i sin tur kan påverka premierna för svenska försäkringstagare. Det kommer påverka hela branschen. Och det är klart att en sån här sak gör ju inte premierna billigare. Så mycket kan man väl säga. Terrorattacken i USA har lett till att många företag blivit nästintill utraderade. Och det här har fått företag runt om i världen att se över säkerheten. Och det är något som kommer att drabba flygindustrin. På flygbolaget SAS huvudkontor vajade flaggorna på halv stång. Och även om inga SAS-plan eller anställda varit inblandade i katastrofen, så är man inom hela flygindustrin medveten om att attacken kommer att få stora återverkningar på människors och företags syn på säkerhet. Många företag har tills vidare infört flygförbud för sina anställda. Det är ju en förhoppning från vår sida att en sån här terrorattack inte ska stoppa ett utbyte mellan kontinenter och att det inte ska påverka normal sund affärsverksamhet. Men att flygindustrin kommer att påverkas råder inget tvivel om. Under Kuwaitkrisen 91, som är den närmaste jämförelsen till hans, så fick människors flygrädsla flygbolagen att vackla. Då dröjde det flera år innan bolagen var tillbaka på samma volymer som före krisen. Företaget Whirlpools 45 000 anställda över hela världen har fått order att inte sätta sig i ett flygplan. Och det gäller även de 800 i Sverige. Hur länge kan ni klara det här flygförbudet? Säg att ett par, tre veckor utan problem. Det är mest problem för utvecklingen som måste träffa de uppdragsgivare de har. Men den andra delen är inte så känslig. Och osäkerheten över företagens framtida reseregler har de senaste dagarna fått flygbolagens börskurser att rasa. Men säkerhetsexperter menar nu också att de svenska företagen måste se över hela sin verksamhet. Det är självklart att katastrofer utav det här slaget får ju en omvälvande påverkan. Visserligen är ju sannolikheten naturligtvis mycket låg, men skulle man få en stor del av sitt företag utslaget så måste man ju se till att man har rutiner för att kunna fortsätta så att inte företaget går under. Katastrofer som drabbar företag kan ha olika ursprung. Och säkerhetsexperterna pekar nu på att viktig företagsinformation och medarbetarnas kompetens därför befinnas på flera olika ställen. Och reporter även Mikael Wadström.
Det råder bristande konkurrens på mobiltelefonmarknaden, det skriver Konkurrensverket, Konsumentverket och Post- och telestyrelsen i en gemensam rapport idag. Den bristande konkurrensen leder till att priserna är för höga på mobiltelefontrafik i Sverige. Konsumentpriserna steg mer än väntat mellan juli och augusti med 0,2%. Därmed har inflationstakten nu ökat till 3,1% och det är över Riksbankens gräns för inflationsmålet. Prisökningen beror främst på stigande priser på kläder och el. Så Stockholmsbörsen steg idag igen. SAX-index slutade på plus 1,1%. Telekombolagen gick åt olika håll. Ericsson sjönk 1,30, Nokia däremot steg 9 kronor. Telia steg 90 öre. Kullagertillverkaren SKF har fått en order från Ford på nästan 2 miljarder kronor och aktien steg 2 kronor. Flygbolaget SAS som varnade om lägre vinst igår fortsatte ned. Säkerhetsbolaget Securitas som steg igår föll idag med 50 öre. Det kan bero på att Securitas dotterbolag i USA ansvarade för säkerhetskontrollerna på två av de kapade flygplanen i USA. Så till övrigt. Beslut i senaten i eftermiddag ger Bush fria händer att hämnas terrordåden. Samtidigt fortsätter kartläggningen av händelseförloppet. Idag hittades ytterligare en svart låda. Och Europa tystnade idag och delade USA:s sorg över de omkomna. Och efter katastrofen i USA flyr nu svenska företag från riskländer i arabvärlden. Idrottsvärlden hedrade minnet av offren för terrorattacken. God kväll. USA:s president Bush har nu fått fria händer att använda det våld som krävs för att hämnas tisdagens terrordåd. Det betyder att det nu sker en militär mobilisering och det ökar också rädslan för USA:s vedergällningsaktioner. Det liknar mest en krigsförklaring, den resolution som USA:s senat idag beslutat om. Presidenten har befogenhet att bruka alla nödvändiga och lämpliga maktmedel mot de som ligger bakom tisdagens terrordåd. Röstsiffrorna blev 98 för och 0 emot ett antagande i senaten. Och nu är det upp till George W. Bush att besluta vad som kommer att hända. This is an action, a war, if you will, that will probably take time. We cannot just take out a single plane. We must sink the carrier. Och i Kabul i Afghanistan fruktar man följderna. Dessutom får Bush-administrationen pengar för att kunna genomföra vedergällningen, hela 40 miljarder dollar. Pengar som försvaret ska dela med de myndigheter som svarar för återuppbyggnaden och räddningsarbetet efter terrorattackerna. De militära förberedelserna är igång. Till exempel fick hangarfartyget Enterprise order att hålla sig kvar i området i Persiska viken. Där finns redan ytterligare ett hangarfartyg med 75 stridsflyg på vardera. Dessutom ligger där ytterligare stridsfartyg, sammanlagt dubbelt så många jämfört med vad USA brukar ha i Persiska viken. USAs försvarsminister har även begärt att uppemot 50 000 personer från USAs försvarsreserv ska kallas in, framförallt för att förstärka försvaret, men även för att göra det möjligt att skicka militära förband utomlands. Och Lars Moberg finns i Washington DC. Vad betyder det att Bush nu får fria händer? Ja, Bush, presidenten Bush, han är ju överbefälhavare och han kan använda våld utan det här beskedet från kongressen. Men brukligt är att presidenten försäkrar sig om ett odelat stöd i sådana här krissituationer, och det stödet har kommit, och Bush kan alltså slå till med militär aktion om skyldiga hittas i det här fallet. Och
Det finns en huvudmisstänkt fortfarande, bara en så här långt, och det är Osama bin Laden, den saudiska terroristen. Det upprepade utrikesministern Powell här alldeles för en liten stund sedan. Och vi vet också, det sägs också här att bin Ladens organisation är ett stort välförgrenat nätverk som finns i flera olika länder. Och det är väl inte osannolikt att USA kommer att slå tillbaka militärt, kanske mot Afghanistan, men kanske även mot andra länder. Under dagen idag så fortsatte också räddningsarbetet och arbetet med att kartlägga händelseförloppet i tisdags. Kapade planen ner. Och idag hittades den svarta lådan. Flygplanets datauppgifter som kan ge en bild av händelserna ombord sekunderna innan planet störtade i försvarshögkvarteret. The condition of the black boxes, the voice recorder was described as somewhat damaged on the exterior. The data recorder was described as being charred on the exterior. Those boxes must be downloaded and the data taken off to determine whether or not any real damage has occurred. Till skillnad från i Pittsburgh har man alltså hittat både färdskrivaren och inspelningen av ljuden från planets cockpit. Något som kan avslöja kaparnas samtal före kraschen. Fortfarande saknas omkring 5 000 människor efter terrorattentaten. De flesta ligger under rasmassorna från World Trade Center som träffades av två flygplan. I could tell by the impact. I blurted out. I said, no, we just got hit by a plane. I knew it then. And I stood up and I opened the door to the conference room because there was no windows because it's in the middle of the building. And I saw the debris and the pieces of the airplane and people and I just followed by the window. Det är en enorm räddningsinsats. Brandmännen jobbar dag och natt trots att hoppet om att hitta överlevande nu minskar timme för timme. Well, we're trying to set up, you know, and try to recover any victims and any possible anybody that's possibly alive in it. Now, we're being hampered by the weather, we're being hampered by the buildings, and it's kind of rough right now. We're doing the best we can. This is the south side of the building. This is the most dangerous area. The Marriott over here is in danger of collapsing. This, I believe, is building 7 here that's in danger of collapsing. We've been running back and forth 5-6 times already. Every time there's a shift we hear the buildings moan. Guys start running like crazy. Och samtidigt som räddningsarbetet pågår, pågår också den största polisjakten i USA:s historia. Man vet att självmordspiloterna tog flyglektioner på flygskolor i Florida, men i Hamburg släpptes en gripen man idag medan en annan man på Filippinerna togs till förhör. Och i Bryssel greps 4 personer misstänkta för inblandning i terrorattentaten. Och Lars Moberg, det är en nationell sorgedag i USA idag. Kan du försöka beskriva stämningen där? Stämningen här är väldigt dämpad skulle man kunna säga. Det är ju en sorgedag men de flesta människor har ändå jobbat idag. Men det här är ett mentalt förlamat land. Man skulle kunna dra paralleller mellan USA just nu och Sverige dagarna efter Estonia-katastrofen. Här är det flera tusen döda. Det är naturligtvis miljoner amerikaner som indirekt eller direkt eller indirekt har någon koppling till någon som har omkommit antingen på marken i Pennsylvania, här i Pentagon i Washington eller i New York. Och för andra som inte då skulle vara drabbade på det viset eller känna någon så det här oerhörda terrordådet mot de här symbolbyggnaderna, försvarshögkvarteret här och World Trade Center i New York, att det kunde hända. Det är ju ett så oerhört stort slag mot det amerikanska samhället, mot Amerika. Så stämningen här är definitivt mycket dämpad. Du nämner Estonia, men här finns det ju alldeles uppenbart gärningsmän, medan Estonia var en olycka. Hur påverkar det känslorna, tror du? Jo, det är klart att det är en stor skillnad. Det här är definitivt ingen olycka. Här vet vi att det var ett välplanerat, avskyvärda terrordåd. Och det finns skyldiga bakom det här. De kapare som fanns ombord på planen är ju döda, men de har ju haft hjälp. Det finns förgreningar här i USA. Man talar om att det fortfarande finns terroristceller här i landet. Och de har med allra största sannolikhet styrts
från någon annanstans, från något annat land. Så den skillnaden är ju stor mot Estonia, för här finns nu ett enormt tryck på att utredningen så fort som möjligt ska presentera ett resultat. Skyldiga, och trycket är enormt att de som är skyldiga ska straffas. Så där är skillnaden mellan det här och Estonia väldigt stor. Tack Lars. Ja, och USA anklagar ju som vi vet den kände terroristledaren Osama Bin Laden för dåden i New York och Washington. Men vem är han då? En man som drivs av religiös fanatism och som tros dirigera ett helt nätverk av terrorgrupper bland militanta muslimer över hela världen. Det här är bilden av världens mest efterspanade terrorist just nu. Osama bin Laden, 44 år gammal, son till en saudisk byggmiljardär och den som nu pekas ut av USA som hjärnan bakom attackerna i tisdags. Han har länge funnits med bland de mest efterspanade brottslingarna på amerikanska FBIs 10 i topplista. Bin Laden sätts i samband med en lång rad terroristattacker under 90-talet. Bland annat tros han vara den som planlade angreppet mot USAs ambassader i Tanzania och Kenya för 3 år sedan. Han växte upp i en förmögen saudisk familj men vände både familjen och landet ryggen och har ända sedan Kuwaitkriget drivits av ett fanatiskt hat mot USA, och han har flera gånger förklarat heligt krig mot den store satan USA. I videoaffärer i Pakistan går att köpa CD-skivor som fungerar som en slags rekryteringsfilm för Osama bin Ladens terrorgrupp Al-Qaida. Filmen som ska locka nya volontärer till organisationen visar militanta islamister och ungdomar som tränas i gerillakrigföring i musik varvat med heliga verser från Koranen och hetska tal från bin Laden själv. هو الجهاد من أجل لا إله إلا الله فإن إخوانكم في فلسطين ينتظرونكم على أحر من الجمر وينتظرونكم أن تثخنوا في أمريكا وفي إسرائيل. Osama bin Ladens organisation heter alltså Al-Qaida. Det är arabiska och betyder ungefär fundamentet. Det är egentligen mer en paraplyorganisation än en regelrätt terrorgrupp. Den har förgreningar över många länder på flera kontinenter och bygger på samverkan mellan olika mindre terrorgrupper som ibland agerar oberoende av varandra. Al-Qaida tros vara organiserad ungefär som ett multinationellt storföretag. Bin Laden i toppen och under honom en slags styrelse som planerar arbetet i rörelsens olika grenar. Också i Sverige har personer med kopplingar till Bin Ladens organisation verkat för att samla in pengar och söka anhängare. Det hävdar den svenska säkerhetspolisen idag. Länge var Sudan basen för Bin Ladens verksamhet. Men de senaste åren tros han hållit sig gömd i bergen i Afghanistan med de styrande talibanernas goda minne. Talibanregimens ledare vidhöll dock idag att Osama bin Laden är oskyldig till attackerna i tisdags. Och de militanta islamiska rörelser som USA idag anser utgör ett hot har en kärna som fick sina gerillakunskaper i Afghanistankriget. Det kallas krigets sista arena. Och det var USA som paradoxalt nog direkt eller indirekt med pengar, militär utbildning och vapen hjälpte radikala muslimer som Osama bin Laden i den muslimska kampen mot Sovjetunionen i Afghanistan. Det är 1993. World Trade Center attackeras första gången. Amerikanerna och världen fick då på allvar upp ögonen för att militanta islamister som låg bakom dådet inte bara kunde hota USA och allt som är amerikanskt utan även utföra terrorhandlingar globalt. Hjärnan bakom den attacken var en veteran från Afghanistankriget, en man som slogs mot den sovjetiska ockupationsmakten i Afghanistan. Som en ödets ironi kan mannen ha fått sina gerillakunskaper från den amerikanska underrättelsetjänsten CIA som för USAs räkning försökte få bort sovjettrupperna och kommunismen från Afghanistan, då en av fronterna i det kalla kriget. The entire American public was all in favor of supporting the Afghanis against the Russians.
The unintended consequences is that country's an absolute mess. It's torn apart. All these weapons are sitting around there shooting at each other. And they were all provided by the United States government. CIA finansierade och beväpnade den afghanska motståndsrörelsen. I början av 1980-talet och 10 år framåt kom tiotusentals radikala muslimer från över 40 olika länder i Mellanöstern, Nord- och Östafrika och Asien för att delta i jihad, det heliga kriget. En av dem, den nu misstänkte Osama bin Laden. I Pakistan och Afghanistan, i USA-sponsrade träningsläger, träffades dessa olika radikaler för första gången. De studerade Koranen, tränade och krigade tillsammans och svetsade samman taktiskt och ideologiskt. Lägren blev universitet för dagens militanta muslimer. The lethal finding said provide assistance, lethal and otherwise, to the people of Afghanistan to resist the Soviet invasion. It didn't say anything about, at the end of this, make sure nice guys are in charge. Talibanerna tog till slut makten. USAs stöd banade inte bara väg för dem. Det bidrog till skapandet av åtskilliga fundamentalistiska rörelser runt om i världen. Efter att ha radikaliserats i Afghanistan återvände de frivilliga med sin nya militanta islamism till sina hemländer, där de idag, liksom bin Laden, inte accepterade USAs finansiella, militära och kulturella särställning. Precis som Sovjetunionen i Afghanistan hotade islam är idag USA ett hot, anser de. Detta leder alltid, och i det här fallet, till motstånd. Det finns stater, det finns grupper, det finns personer som utmanar och vill underminera USAs dominans i systemet. Ingen har ännu tagit på sig den senaste attacken mot World Trade Center. Men USA har redan konstaterat att den huvudmisstänkte är Osama bin Laden. En av de tusentals män som en gång var ett verktyg mot kommunismen, idag det kanske allvarligaste hotet mot USA. Och Osama bin Laden tros alltså gömma sig i Afghanistan. Och i grannlandet Pakistan sammanträder landets president Pervez Musharraf och den högsta militärledningen i 7 timmar idag för att ta ställning till om landet ska stödja USA i jakten på terroristerna. Vår reporter Peder Karlqvist finns nu med oss direkt i Pakistans huvudstad Islamabad. Vilken roll kommer Pakistan att spela nu, tror du? Ja, det beror ju alldeles på vad USA tänker göra nu, men det som USA har begärt, det är ju ganska mycket. De begär att få tillträde till luftrummet för eventuellt flygattacker eller kryssningsmissilattacker. De begär också att få kunna föra in amerikansk trupp på pakistansk mark om de anser att det behövs. Vi vet ju inte riktigt vad Pakistan har svarat på det här, för det har inte kommit fram. Men man har ju sagt att man ska hjälpa USA så långt som möjligt att bekämpa terrorismen. Sen är det fråga om vad man då menar med terrorism och vilka som är skyldiga. Där kan nog uppfattningarna skilja sig. Ja, hela världen väntar ju nu på en reaktion från USA. Vilka känslor väcker det i Pakistan? Ja, väldigt många väntar sig en attack mot Afghanistan. Inte bara en attack som riktar sig mot Osama bin Laden och hans läger. För han befinner sig med stor sannolikhet i Afghanistan. Utan en attack på talibanerna på Afghanistan som land. Och det skapar oerhört starka känslor här. För att man känner afghanerna som bröder. Som en del av den muslimska samhället. Och man ställer sig oreserverat på afghanernas sida inför en sån situation. Finns det en rädsla att själva drabbas på något sätt här? Ja, det finns det naturligtvis att det kan sprida sig. Och, framförallt tror jag att det finns från den pakistanska ledningen här en rädsla för vad det skulle leda till. Och de har ju också sagt, som ett svar till USA, har man också sagt att man, om USA inleder ett militärt angrepp, så kan man inte ansvara för säkerheten. Och med det menar man både sin egen situation, alltså president Musharraf och ledningen här i Pakistan, men också de västerlänningar som befinner sig här. Hur märker man av den höjda beredskapen på gatorna? Ja, det märks att det är fler soldater ute. Det märks kanske en spändare stämning. Bland vanligt folk så märks det mycket upprörda känslor, mycket diskussioner man och man emellan. Men det är inte så att det känns som att det
är total kontroll och att militären har tagit över allting här i Pakistan just nu, utan det är fortfarande relativt normalt läge. Tack Peder Karlqvist direkt ifrån Pakistan. Terrordådet mot USA är också det värsta som drabbat Storbritannien. Minst 100 britter har omkommit, sa premiärminister Tony Blair i en extrainsatt parlamentsdebatt idag. Och experter i London riktar idag kritik mot USAs underrättelsetjänst CIA. För mycket teknik och för lite analys har öppnat vägen för terrorister, anser de. Blommor och kransar i tusental vid amerikanska ambassaden. Londonborna köade för att hedra minnet av offren. Den nära relationen mellan britter och amerikaner består. I mean, I'm English, but it affects everybody. We have to do something. Even take part in a military attack. Yes, and I have two boys of 20 and 18, so it frightens me very much, so... I St. Paul's hölls minnesgudstjänst. Det här är det värsta terroristdådet någonsin också mot Storbritannien. Minst 100 britter dödades. Parlamentet var extra inkallat och Tony Blair sa att den vedergällning som måste komma ska baseras på klara bevis. And those that harbor or help them have a choice. Either to cease their protection of our enemies or be treated as an enemy themselves. I hope that America will find who did this at this moment, believe me, and how to punish him quickly. En arabisk London-tidning var först med att peka ut Osama bin Laden. Chefredaktören som nu har gått under jorden fick en varning för några veckor sedan. Däremot misslyckades FBI och CIA helt med att förutse attacken. Det beror på en ensidig satsning på teknologi, anser experterna på den ansedda underrättelsetidningen Jane's. There also has to be sufficient capability to analyze the raw information that is coming from the eavesdropping, the wiretaps, the satellite imagery. That seems to be a problem that at the moment there are lots of pieces of the jigsaw around and perhaps not enough people to put them all together. Osama bin Laden utpekas mer eller mindre som den ansvarige även på det utrikespolitiska institutet Chatham House. I would think by the very nature of this operation it has to be a small group, that you, the very fact that the United States didn't have forewarning of it means that the group was very small, tightly organized, tightly disciplined and very secretive. That points to a very small amount of people, much less than 100 I would have thought. Experterna varnar USA och NATO för att slå mot de skyldiga med missiler och de utesluter att en stat skulle ligga bakom. I think that there are no states in the Middle East certainly who would have benefited from such an event. Indeed, the so-called usual suspects, the states that have been labeled rogue states by the United States, would have nothing to gain from this. De många extremistgrupperna som opererar ifrån London kommer nu att bli mer kringskurna. Lagstiftningen mot terrorister har redan skärpts. Och om det blir en militär attack är trycket hårt att Storbritannien ska delta. Yes, I would expect the rest of the world to stand by the United States. There's no room in the world for this kind of evil. Britain should give every support to the United States. It's not just against the United States, it's against Britain, it's against France, it's against every single civilized country in the world. Ja, det var inte bara i London som tisdagens offer hedrades. Allvarliga, ledsna och tysta människor på många platser runt om i Europa iakttog en tyst minut klockan 12. Tre tysta minuter ska vi säga. I parlament, på arbetsplatser, skolor, gator och torg. På grund av vad som hänt i USA, det fruktansvärda terrordådet, visar vi vårt deltagande nu i tre minuter. Det vanliga sålet la sig och så tyst har det knappast någonsin varit på Stockholms central klockan 12.
Människor på språng hejdade sig, samlades i den stora vänthallen för att var för sig men ändå tillsammans hedra offren och deras sörjande anhöriga. På uppmaning av EUs regeringschefer höll regeringar och medborgare också i övriga Europa tysta minuter eller hedrade minnet av de omkomna med ceremonier. Och så ska vi till Afghanistan igen. Det ska vi. För ikväll har vi fått säkra uppgifter om att den afghanske oppositionsledaren Ahmed Shah Massoud verkligen dog i söndags kort efter självmordsattacken mot honom. Enligt uppgifterna till Sveriges Television så dog Massoud i helikoptern på väg till sjukhus inne i Afghanistan. Självmordsattacken genomfördes av två araber som utgav sig för att vara journalister. Många muslimer i Sverige känner oro för trakasserier efter terroristattackerna i USA. Moskén i Stockholm har hotats och natten till idag vandaliserades en restaurang som ägs av en palestinsk familj i Södertälje söder om Stockholm. Antimuslimska slagord sprayades på väggarna och fönstren krossades. Även en korvkiosk som ägs av samma familj blev förstörd. Socialdemokraterna och de båda stödpartierna Vänsterpartiet och Miljöpartiet är nu i princip överens om huvuddragen i den regionalpolitiska propositionen. Det innebär 400 miljoner kronor till kommuner med hög utflyttning och 350 miljoner kronor till utbildning samt satsningar på bygdeutveckling och turism. I nästa vecka väntas propositionen vara klar, men sen ska uppgörelsen också godkännas av riksdagsgrupperna. Och Socialdemokraternas partistyrelse föreslår nu att friskolor som tar ut avgifter ska förlora sin rätt till bidrag. Det här framkommer av ett förslag till riktlinjer för de närmaste 4 åren. Svensk skola ska vara avgiftsfri och det ska också vara förbjudet för kommuner att ta betalt för skollunchen enligt det här förslaget. Det ska bli enklare att få intyg för att ta med sig narkotikaklassad medicin vid utlandsresan. Från och med nästa år är det inte Läkemedelsverkets uppgift att skriva ut intygen, utan istället blir det apoteken som får göra det. Enligt ett förslag från regeringen som idag skickades till lagrådet. Det är läkemedel som sömnmedel, lugnande medel och smärtstillande medel som det här handlar om. Och förändringen väntas innebära att väntetiderna för att få ett intyg kommer att minska. Kravet på intyg infördes när Sverige gick med i Schengen-samarbetet. Så ska vi till det översvämningsdrabbade Sundsvallsområdet där Ljungan nu har stigit över 2,5 meter de senaste dagarna. Flera vägar är fortfarande inte farbara och vattennivåerna är nu nästan lika höga som i översvämningarna förra året. Och idag kom militär och översvämningsexperter till området. Invänta honom och avlasta snarast så vi kan flytta bort lastbilen. Ja, kapten. Ja, idag var det militär uppställning på flera översvämmade fastigheter i Sundsvallsområdet. Ett 20-tal militärer från I5 i Östersund kom som räddare i nöden för många. Och den de inväntade här hemma hos Märit Eriksson i Rundsvik var en översvämningsexpert från Arvika som hade 1000 meter lätt barriärplåt med sig i bagaget. Vi behöver ha den här hjälpen för vi har våran panna inne i garaget för värmeförsörjningen inne i huset. Så utan hjälp idag, vad skulle hända då? Ja, det vet vi väl inte, men troligtvis så kan vi inte bo kvar. Hos ett 20-tal boende längs Ljungan har det alltså satts in akuta insatser för att stoppa vattenmassorna.
Och det är en ny teknik, den så kallade Arvika-modellen, med lättplåt och överhängande duk som praktiseras. Vad är det för unikt med den här tekniken? Ja, det är ju att dels går han ju återanvända och sen så är det ju inte så tungt att arbeta med som sandsäck då. Men står den verkligen pall för det vattentryck som råder i älven? I Arvika dämde vi upp ända upp till 1,5 meter nivåskillnad på in- och utsida. Och då kan vi säga att jag är helt säker på att det här kommer att funka upp till 1 meter. Vattennivån i Ljungan låg på eftermiddagen idag 2 meter och 36 centimeter över den normala nivån. Men de senaste timmarna har vattnet bara stigit med 1 centimeter. Ja, Per, har du något lugnande besked för de översvämningsdrabbade? Ja, dagens prognoser pratar om lite mindre mängder de närmaste dagarna. Så att även om man inte ska blåsa faran över så ser det väl lite lugnare ut som sagt de närmaste dagarna. 5 lokalt kanske som mest 15 millimeter. Och det råder alltså mycket höga flöden i en del av Norrlands älvarna, framförallt södra Norrland. Och för Ljusnans del till och med extremt höga värden. Men blickar vi ut över Europa nu så är det då fronter som letar sig norrut, men på en allt ostligare bana, så de ser ut att dra öster om landet. Och det frontsystem som närmar sig uppifrån nordväst kommer styras ner åt sydost och i början av nästa vecka leta sig ner mot de norra delarna av kontinenten istället. Men trots allt så är det ostadigt väder, så för morgondagen så blir det mellersta norra Norrland mest mulet och tidvis lite lätt regn eller duggregn, men bara små mängder. Ostadigt också längre söderut. Molnen dominerar, lokala regnskurar framförallt i de västra delarna. Lite mer uppsprucket i öster och kanske tidvis lite solchanser också. Främst Öland, Gotland, ostligaste Svealand. 10 grader längst upp i norr och sen cirka 15 grader i söder. Och det nya regnet i öster alltså håller sig på en rejält ostlig bana och når framåt kvällen först in över Norrbotten och kanske också de ostligaste delarna av Lappland. Och drar sedan under söndagen vidare norrut från landet. Men trots allt molnigt, ostadigt, lokala regnskurar på de flesta håll. Men kanske en zon med uppehållsväder och lite uppsprucket molntäcke. För sen då i väster har vi regnet som når in över de sydvästra delarna av landet och slår samman sen med regn som kommer ner från sydost och det här kommer baka ihop sig och sen röra sig längre söderut över landet. Kristina? Tack för det. Och hur är stämningen på världens börser idag, Kristina? Jo, oron för USAs hämnd på terrordåden i tisdags har spritt sig till Europabörserna idag. Flera av de stora börserna rasade med mer än 5%. Nervositeten på de europeiska börserna är just nu väldigt stor efter terroristattackerna i USA. Och svag amerikansk statistik ökade kursrasen. De ledande börserna i Europa föll på bred front idag och värst var i Tyskland, där Frankfurtbörsen sjönk kraftigt och noterade sin lägsta nivå sedan oktober 98. Och i London och Paris var det lika pessimistiskt. De amerikanska börserna har nu varit stängda i 4 dagar. Och hur aktiehandeln kommer att utvecklas när den amerikanska aktiemarknaden åter öppnar på måndag är väldigt osäkert. De flesta placerare är mycket försiktiga och väljer hellre att sälja än att avvakta utvecklingen under helgen. Och vad som sen händer med ekonomin kommer även att påverkas av hur och när USA kommer att svara på terroristattackerna som president George Bush utlovat. På måndag ska alltså New York-börsen öppna igen. Och nu har vi Bengt Göransson med oss på telefon från New York. Bengt, hur blir det på måndag? Ja, precis som du sa, formellt så väntas alltså USA-börsen öppna som vanligt på måndag 9:30 på förmiddagen, alltså 14:30 svensk tid. Men inofficiellt så kommer New York-börsens krisledning att ha fortsatta möten hela helgen och ända fram till den eventuella starten på måndag morgon. Och just nu ikväll verkar det inte helt klart att det blir en start, även om det alltså officiellt nu meddelas att det blir av. Datorprogrammen inom börsen kommer att testas hela helgen, men det allra viktigaste är hur alla anställda egentligen ska komma fram genom rasmassorna till börshuset New York-börsen som ligger inom katastrofområdet. Och hela området är fortfarande avstängt idag. Finns det någon oro för börsras då? Risken för panikförställningar kan man säga har lockat fram en rätt överraskande våg av kolumnister, analytiker och
opinionsbildare som i tv, radio, tidningar och även på internet nu uppmanar amerikanerna att ta det lugnt på måndag, sälj inte dina aktier, köp istället. Och framförallt köp aktier i USA-nationens intresse, säger de. Patriotismen används nu öppet som stöd för den amerikanska aktiemarknaden. Tack Bengt Göransson. USAs jakt på terroristgrupper gör att många länder i arabvärlden betraktas som mycket farliga att vistas i. Och oron växer inom de svenska företag som verkar inom området. Med stor beslutsamhet söker nu de amerikanska myndigheterna efter de ansvariga för tisdagens attack. Blickarna vänds nu mot Afghanistan och Osama bin Laden. Men frågan är om en vedergällning från USA kommer riktas mot en liten isolerad grupp. Eller om en större region kommer att dras in i konflikten och vilka konsekvenserna i så fall blir för världsekonomin. En direkt konsekvens är oljepriset. Stigande oljepriser, det innebär ju så att säga en skatt på alla länder som importerar olja. Man får betala mera för samma volym. Och det gör ju att om det är under lång period, låt säga hela vinterhalvår, så blir ju vår tillgång något lägre än den annars skulle vara. Analytiker varnar även för att kostnaden för andra energislag kan komma att öka om oljepriset stiger i och med en amerikansk invasion. Likaså varnar ekonomer och ekonomi talat med för att amerikanernas konsumtion kan sjunka rejält om vedergällningen leder till en större operation. Något som skedde under Kuwaitkriget 92. Och i USA står konsumtionen för 2/3 av hela ekonomin. Oron finns också att de långa räntorna ska stiga vid en stor konflikt. Något som även det skedde under Gulfkrisen. Men scenariot behöver inte bli så dystert. Alltså jag tror att många glömmer bort den här, inte minst ekonomiska analytiker, den här revanschlystnaden som finns i USA. Nämligen, som tar sig ekonomiska uttryck också, det att de här terroristerna ska banne mig inte få förstöra våra liv. Vi ska tillbaka till business as usual så snart som möjligt. Ungarna ska till skolan, jag går till jobbet, vi kommer att göra det som vi hade tänkt att göra. Men även om viljan i USA just nu är att det nästa vecka ska vara affärer som vanligt, så oroar sig världens aktiemarknader och finansmarknader för när USAs vedergällning kommer och hur den i så fall kommer att se ut. Så ska vi gå till de svenska företagen. För USAs jakt på terroristgrupper gör alltså att många länder i arabvärlden betraktas som mycket farliga. Och nu växer oron inom de svenska företag som verkar i området. ABB är ett av de svenska företag som har verksamhet i de områden i Asien och Mellanöstern som betraktas som mycket farliga att vistas i, då USA nu förbereder vedergällningsattacker mot misstänkta terroristgrupper. Vi har reseförbud till ett antal länder i Mellanöstern och Sydostasien där våra medarbetare överhuvudtaget inte får resa till. Då. Dessutom så har vi kontakt och ringer runt till de västerlänningar och svenskar som finns i de här länderna att tala med dem. De länder som enligt det internationella riskkonsultbolaget Control Risk Group betraktas som farligast att vistas i är Afghanistan, Pakistan och Jemen. Den näst farligaste zonen sträcker sig från Libyen i Afrika över länderna i Mellanöstern och till Tadzjikistan i Asien. ABB har personal i samtliga riskländer. Jag tror att både våra anställda och folk i övrigt i närmast hela världen har blivit lite chockade av det som har hänt. Men många av våra medarbetare är vana att jobba i tredje världen och i ganska oroliga länder. Så det finns en ganska stort lugn, men några har också indikerat att de eventuellt vill fundera på att åka hem. Då. Andra företag som har personal i de värsta riskområdena är Volvo, Ericsson och Tetra Pak som redan börjat evakuera personal. Men för ABB är det än så länge inte tal om någon evakuering. De kommer få fortsätta jobba, vi kommer inte evakuera, men de som känner oro eller har familjer som känner oro kommer vi försöka hitta lösningar då och flytta på dem. Har ni någon speciell krisplan? Ja, vi har en krisplan i företaget både när det gäller oro och krig då, som man kan befara i det här fallet eventuellt. Och då har vi planer för hur man ska kunna evakuera ut folk ur länder ur tredje världen och oroshärdar. Hur tror du att en sån här händelse påverkar ett globalt företag som ert? Ja, jag tror att alla blir lite chockerade och konfunderade, men hur det påverkar oss i detalj med affärer och lönsamhet är alldeles för tidigt och svårt att säga, och det är egentligen inte riktigt relevant just nu, för det här är ju närmast en mänsklig tragedi. Men det föranleder nog alla att fundera på globaliseringsfrågan ett varv till.
Stockholmsbörsen klarade sig bättre idag än de stora Europabörserna i allmänhet. SAX-index sjönk med 2,8%. Ericsson sjönk med 1,30. Konkurrenten Nokia sjönk med hela 11,50. Även Telia sjönk med 1,20. Sämst gick det för läkemedelsföretaget AstraZeneca som backade med 26,50. Clas Ohlson sjönk med 30,50 efter sin delårsrapport idag. Och Autoliv som gör bilbälten bland annat sjönk med 13,50. Autoliv drabbas av att produktionen ligger nere hos de stora amerikanska biltillverkarna. Tokyobörsen steg idag med över 4%, men i Europa var det som sagt neråt. Frankfurtbörsen sjönk med 6,3%. Dollarn försvagades med hela 12 öre mot kronan idag. Euron stärktes däremot med 1 öre, kostade 9,61 i eftermiddags. Marknadsräntorna föll, 6-månadersräntan med 0,06 procentenheter och den femåriga räntan sjönk med 0,1 procentenhet. Och nu är A-ekonomi slut för den här veckan, Kristina. Och 10 i 10 är det dags för Sportnytt. Vad händer då, Mats? Jo, vi berättar att idrottsvärlden idag hedrade offren för terrorattacken med olika minnesstunder. Dessutom så får vi träffa Bengt-Åke Gustafsson, Färjestads nye tränare. Ett mustigt reportage med många fina klassiska bilder. Missa inte heller senaste nytt klockan 22.05. Men nu är det dags för regionala nyheter.